Ture Sventon Privatdetektiv Av Åke Holmberg Kapitel 1 Ture Sventons bekymmer Drottninggatan i Stockholm är en lång och smal gata som ligger ungefär mitt i staden. Där går trafiken fram i en ständig ström. Man förstår att det måste vara bekvämt att ha sitt kontor där. Och man förstår att det måste vara alldeles särskilt lämpligt för en privatdetektiv att ha sitt kontor vid den gatan. Då är han alltid mitt ibland allt som händer och sker. Om man denna vackra sommardag promenerade på Drottninggatan borde man alltså inte bli förvånad om man i porten till ett av husen upptäckte en skylt där det stod Ture Sventon, praktiserande privatdetektiv. Han var en liten man denne Sventon. Liten och mager, men han hade en skarp profil. Han satt just vid sitt skrivbord och strök sig bekymrat och tankfullt över sitt svarta helskägg. Näsan var stor och smal. Han liknade en hök. Om man kan tänka sig en hök med helskägg. Han såg inte alls glad ut. Han var både skarpsinnig och järv. Och han åtog sig gärna de farligaste uppdrag. Han var kanske den skickligaste privatdetektiven i hela landet. Det tråkiga var bara att han aldrig fick något uppdrag. Om det ringde på dörren? så var det nästan alltid någon som ville sälja kängsnören. Nästan aldrig var det någon som ville att Sventon skulle skugga en misstänkt individ eller söka rätt på ett dyrbart pärlhalsband som försvann i fredags. Och därför visste heller ingen hur skicklig han var. Det var bara han själv som visste det. Alla människor har sina särskilda små besynnerligheter, och Sventon hade två. För det första kunde han inte säga Sture Svensson, som han egentligen hette. Det lät snarare som Ture Sventon. Och därför hade han först som sist ändrat sitt namn så att han nu verkligen hette Ture Sventon. Han kunde förresten inte säga Semla heller. Det lät som Temla. Och när han skulle säga Pistol så hade han Pitol. Det tjänar ingenting till att förneka det. Sventon läspade en smula. För ditt andra var det ju besynnerligt att han alltid verkade så upptagen fast han aldrig hade någonting att göra. Om han råkade få besök på sitt kontor så trodde den besökande att han var alldeles överhopad av de farligaste uppdrag. Telefonen ringde i ett och Sventon svarade till exempel “Hallå? Ja, det är bra. Men kom ihåg, använd bara pitoderna i nödfall. Kom ihåg det pojkar!” Eller också kunde den besökande till sin häpnad få höra att Sventon hade skuggat honom till Rio de Janeiro, samarbetar med brasilianska polisen. “Godmiddag!” Det var mycket besynnerligt. Men den besökande kunde ju inte så noga veta att det bara var fröken Jansson, hans sekreterare, som ringde från det yttre rummet. Hon hade fått en skarp tillsägelse att hålla telefonen igång om Sventon råkade få besök. Kontoret bestod av två rum, och i det yttre rummet satt alltså fröken Jansson. Hon var en äldre, gråhårig, mycket pålitlig dam med glasögon. Just nu hade hon bråttom. Hon stickade ett par grytlappar som hon ville ha färdiga till sin systers namsta och därför blev hon lite otålig då telefonen ringde. Det var hennes chef, privatdetektiv T. Sventon, som telefonerade från sitt rum. ”Jo, fröken Jansson”, sade han, ”skulle vi inte ha varsin sin temla i alla fall?”. ”Var snäll och ring till Rota efter två temlor.” Det bästa han visste var semlor. Om man var glad, så ville han ha en semla att fästa på. Och om man var ledsen, så ville han gärna ha en semla att bygga upp humöret med och Konditori Rosa var det enda ställe i hela staden där man kunde få semlor året om. ”Fyllda?” frågade fröken Jansson. ”Naturligtvis. Mycket fyllda. Vi tar dem på krita så länge.” Rosa semlorna kom snart och de var alldeles utmärkta. Stora, lagom bruna och med mycket grädde som pöste över åt alla håll. En sådan semla är just vad man behöver då man känner sig nere. Privatdetektiv Ture Sventon tog av sig helskägget, stoppade det i skrivbordslådan och började äta. Kapitel 2 En sommardag i Lingonboda Långt söderut i vårt land finns en liten köping som heter Lingonboda. Den köpingen har nog inte många hört talas om förut, men så är den också i minsta laget. Där finns bara en gata, en liten kort gatstump som heter Stora Gatan. Det största och finaste huset på Stora Gatan är Stora Hotellet. Nu var det sommar och lingombodar dåsade i hettan. I den lilla trekantiga parken satt en och annan människa i skuggan under de höga träden och tittade på blomrabatterna. Men på Stora Gatan syntes ingen till. I utkanten av köpingen, bortåt Midsommarberget till, fanns en trevlig villa. En liten saffransgul sak med glasverandor. Den hette Fredriksro. Trädgården var så lummig och vacker. Det fanns så många blommor och så många slingrade små sandgångar. I Villa Fredriksro bodde två godhjärtade och rara gamla fröknar som hette Sigrid och Fredrika Fredriksson. Båda var de vithåriga och båda var de barnkära. Man kunde se dem knalla omkring i trädgården och titta på blommorna. I synnerhet tittade på riserdan och man kunde se deras vita hår skymta på övre verandan där de ofta satt och tittade på utsikten. Om kvällen brukade de sitta där och se solen gå ner bakom Midsommarberget. Sigrid och Fredrika var alltid goda vänner. De grälade aldrig som andra människor brukar göra ibland. De kom alltid så väl överens och var alltid så fridsamma. Det var bara en sak i hela vida världen som de inte kunde komma överens om och det var en ryttarpistol från trettioåriga krigets dagar. Den gamla präktiga pistolen, som hade pärlemorinläggningar på kolven, hängde på en vägg i nedre hallen tillsammans med en massa andra gamla vapen. En av deras förfäder, Fredrik Fredriksson, hade ägt den. Det var de båda fullt överens om. Men fröken Sigrid var säker på att han hade begagnat den vid slaget i Lützen och fröken Fredrika var lika säker på att han hade tagit en som krigsbyte i slaget till Breitenfeldt. Annars var det alltid överens om allting. Det visste alla släktingar och vänner, och de brukade därför aldrig tala om ryttarpistoler med Sigrid och Fredrika. På fönsterplattan i hallen stod en stor silverpokal. Man kunde se den ända från vägen. I synnerhet när solen sken på den, så att den blixtrade och glänste. Fröknarna Fredrikssons far hade varit byggmästare och när han hade varit byggmästare i 50 år samlade 207 av hans vänner ihop en stor jubileumsgåva åt honom. De köpte en stor och ståtlig silverpokal och det var just den pokalen som man kunde se ända från vägen. Det var en mycket dyrbar sak, den stora jubileumspokalen, och ett kärt minne. Varje sommar brukade systrarna bjuda fyra barn, fyra på släktingar, att bo en tid på Fredriksro Vackra dagar drack man jordgubbssaft i bersån, men regniga dagar drack man choklad med vispgrädde på övre verandan. Om också hela lingomborda Köping låg tyst och övergiven, så kunde man vara nästan säker på att det fanns liv och rörelse omkring Villa Fredriksro. Lisbeth och Jan och Björn och Kristina lekte alla möjliga slags roliga lekar bland pionerna och ringblommorna. Eller också trängde de ihop sig i en stor, grön tunna vid husknuten och lekte skeppsbrutna. Snart var det tid att dricka saft. Idag, då det var så vackert väder, skulle man naturligtvis sitta ute i bersån. Nu väntade man bara på Lisbet, som hade gått till Larssons bageri för att köpa en sockerkaka och 14 bullar. Annars brukade de snälla gamla fröknarna själva baka sockerkaka och bullar, men idag var det alldeles för hett att stå vid spisen. Ja, och så väntade man på Jan också. Han var ute på vägen och sparkade boll med några andra pojkar. Solen gassade, bara Lisbet kom med bullarna skulle det smaka gott med ett glas saft. Nu kom Lisbet. Nu var det tid att ropa på Jan. Men både Björn och Kristina upptäckte på långt håll att hon inte hade någon på sig i handen. Var hade hon bullarna? Var hade hon sockerkakan? Lisbet hade varken bullar eller sockerkaka med sig. Hon öppnade grinden storgråtandes. Men kära lilla Lisbet, vad i all världen? ropade tant Fredrika och skyndade emot henne. Lisbet bara grät så att tårarna rann och skvalade. Du är alldeles smutsig! Lisbet hade på morgonen satt på sig en ren gul krämning som tant Fredrika själv hade strukit. Och nu var den alldeles smutsig. Den var både lerig och dammig. Den såg alldeles förstörd ut. Vad har du gjort? Var har du varit? frågade tant Fredrika alldeles förskräckt. Men Lisbet bara grät. Hon kunde ingenting svara. Tant Sigrid rusade också fram och hon blev lika förskräckt som tant Fredrika. Har du rullat hem? frågade Björn. När Lisbeth hade lugnat sig något fick man veta vad som hade hänt. Hon hade mycket riktigt köpt fjorton bullar och en sockerkaka på Larssons bageri. När hon var på hemväg och gick Stora gatan framåt mötte hon en främmande man. Han kom rakt emot henne hon tyckte att han tittade på de båda påsarna som hon bar. Lilla Lisbeth steg ut på gatan för att komma förbi honom. Då sade han någonting åt henne. Men då blev hon rädd och började springa. Han sprang ifatt henne och satte krokben för henne så att hon ramlade omkull där gatan var som smutsigast. Men det där är ju någonting alldeles otroligt! utbrast tant Sigrid och tittade på tant Fredrika som ingenting kunde säga. Jag tappade båda påsarna på gatan och han ryckte dem till sig, sade Lisbeth. Hon hade lugnat sig något nu, men ännu snyftade hon lite. Han stoppade genast en bulle i munnen och jag tror att han svalade den hel. Och så tog han upp en bulle till och så fortsatte han äta. Nu var det fröken Fredrikas tur att utbrista. Men det där är ju någonting alldeles otroligt! Jag sa att det var mina bullar och att han skulle låta bli dem. Vad sa han då? frågade Björn ivrigt. Han tyckte att historien var både spännande och otäck. Många gånger hade han gått stora gatan framåt, men aldrig hade någonting sådant hänt honom. Inte på långa vägar. Den där idioten, sade Lisbet och svalde en sista syftning. När jag sa att det var mina bullar, sa han bara, du bjuder väl? Och han satte i sig alla fjorton bullarna på ett litet ögonblick. Och sedan började han med sockerkakan. Han höll i den med båda händerna och bet i den, som om den vore en smörgås. Mera då? Vad gjorde han sedan? undrade Björn. Det vet jag väl inte, för jag sprang hem. Men han ropade efter mig att imorgon ville han hellre ha mjuk pepparkaka. Jag har aldrig hört på maken, sade tant Fredrika. Hur såg han ut? frågade tant Sigrid. Han var väldigt stor och tjock. Nej, inte precis tjock, men han var väldigt stor och bred. Kan du försöka beskriva honom? Såklart jag kan. Han hade en vit mössa, en sån där sportmössa med skärm, ni vet. Och så hade han gråa kläder och blå skjorta. Han var så stor och otymplig, som en oxe allra minst. Att någonting sådant kan hända här i Lingonboda. Vem kan det vara? Han var som en oxe, en idiotisk oxe, sade Lisbeth. Hon snyftade inte längre, nu var hon arg istället. Ja, det är bäst att du tar av dig den där klänningen och sätter på dig den blå, sade tant Fredrika. Kristina hade stått bredvid och hört på utan att säga ett ord. Jag vågar aldrig mera gå till Larssons bageri, tänkte hon. I detsamma kom Jan springandes. Han linkade då han sprang. Man såg på långt håll att det var något fel med honom. Och mycket riktigt, då han kom närmare såg man att han blödde på högra benet. Om man tittade noga efter kunde man också se spår av tårar som torkat på hans dammiga och solbrända kinder. Vad är det med dig nu då? frågade tant Sigrid. Kära hjärtanes, vad har nu hänt? frågade tant Fredrika. Jag blev biten av Snapp, sade Jan ilsket. Snapp var grannens hund. Snapp var argsint, men han fick aldrig springa lös omkring. Han fick nöja sig med att skälla innanför det höga staketet. Snapp, men vad hade du med honom att göra? Var han lös? Vi lirade på vägen. Tant Fredrika vände sig till Björn och frågade med lägre röst. Vad gjorde han? Lirade, kickade boll såklart, förklarade Björn. Vi lirade boll på vägen och då kom det en tjomme. Tjomme? undrade Tansigrid och vände sig frågan till Björn. Tjomme ja, det kom en pajsare, förklarade Björn något otåligt. Han var ivrig att få höra Jan fortsätta. Han kickade till bollen så att den flög över sakhetet, fortsatte Jan. Det var väl fräckt va? Han gjorde det inte alls på skoj. Ingen ville gå efter den såklart, för man vill väl inte bli biten av snapp heller. Så vi åt den här tjommen att han fick knata efter den själv, men han sa att numera var han inte så fin på att klättra över staket som förr i världen, för den skuld, sa han. Han hade gick det ena benet, men han sa att han skulle ge 50 öre åt den som hämtade bollen. Det tyckte vi var ganska hyggligt, och alla ville ha 50-öringen såklart. Och snapp syntes inte till heller så vi trodde att om man klättrade över tyst och försiktigt så skulle det gå bra. Så vi drog lott med grästrån om vem som skulle göra det och jag fick det längsta strået. Jag klättrade över så tyst jag kunde. Bollen låg mitt på gräsmattan så det var ganska lång väg dit. Fast det skulle jag ha klarat fint för snabbt syntes inte till. Men just när jag skulle ta bollen började den där tjommen vissla och skrika allt vad han orkade och då kom snabbt såklart. Och jag hann inte undan just när jag var uppe på staketet, hoppade snabbt och hög mig i benet. Jag har aldrig hört på maken! utbrast Sigrid. Det är någonting alldeles otroligt, här i Lingonboda! utbrast tant Fredrika. Och när jag kom ut på vägen igen, så stod den där idioten och flina och sa att eftersom jag inte hade hämtat bollen, så fick jag inte 50 öre. Jag ska gå efter den själv nästa gång, sa han, för jag tycker att den har blivit bättre, sa han. Och så gick han sin väg. Hur såg han ut? frågade fröken Fredrika. Liknar han inte en oxe va? frågade Björn ivrigt. Har han inte en vit mössa som en oxe, eller jag menar, har han inte en vit mössa? frågade Kristina lika ivrigt. Jo, sade Jan. Alla tittade tyst på varandra och kände sig mycket illa till mots. Ni får inte gå ut på vägen mera idag, sade tant Fredrika till de fyra små släktingarna. Nej, inte på villkor, sade tant Sigrid. Inte så länge den där mannen finns i Lingonboda köping. Under de 70 år som jag har bott här har jag aldrig hört talas om någonting sådant. Inte jag heller, sade tant Fredrika. Och jag har ändå bott här i 71 år. Till slut satt alla i bersån, men den dagen fick man nöja sig med skorpor till saften. Skorpor är ju inte riktigt detsamma som nygräddade bullar och inte på långa vägar detsamma som sockerkaka. Men så länge som mannen i den vita mössan gick lös och ledig i stan vågade sig ingen utom grinden. Där satt nu Lisbet och Jan och Björn och Kristina och doppade den ena skorpan efter den andra i den röda saften tills skorporna blev lagom mjuka. Lisbet hade bytt sin gula klänning mot en blå och Jan hade en gasbinda kring benet. Då skramlade det i brevlådan vid grinden. Brevbäraren! ropade Björn och sprang för att hämta brevet. Det var adresserat till Fröknarna på Fredriksro. Så lustigt, mumlade tant Sigrid och bröt kuvertet. Fröknarna på Fredriksro? Vem kan det vara ifrån? De båda gamla systrarna lutade sina vithåriga huvuden mot varandra och läste. Var det tacksam om fröknarna till om torsdag kunde ordna 3000 kronor åt undertecknad, som är i behov av denna summa. Tryggast och lugnast är att pengarna stoppas i ett kuvert som lämpligen kan läggas i den stora ihåliga eken på slutningen av Midsommarberget. I annat fall vet man aldrig vad som kan inträffa. En eller annan silverpokal kan så lätt försvinna och det ena med det andra. I vilket fall som helst så bör nog fröknarna undvika att blanda in polisen. Jag känner liksom på mig att någon ännu värre olycka kommer att inträffa då. Efter vad jag har hört har det faktiskt hänt att en elvilla flög i luften en gång. Den var visserligen röd till färgen, men såvitt jag förstår skulle samma sak kunna hända med en gul villa och det vore väl skada när vi har så vackert väder. Allt vad fröknarna har att göra är att senast torsdag kväll lägga ett kuvert innehållandes 3000 kronor i den gamla ståtliga, ihåliga eken, skogens konung. Med de bästa välgångsönskningar för framtiden och i förhoppning att det vackra sommarvädret ska fortsätta har jag äran teckna. Eder tillgivne vän, Wilhelm Wessla. De båda vithåriga och godhjärtade fröknarna förstod först inte riktigt vad de läste. Silverpokalen? mumlade fröken Sigrid. Skogens konung, mumlade fröken Fredrika. När de läst brevet för andra gången började de orod. och när de halvhögt läste det för tredje gången förstod de att en stor fara hotade. Vad är det där brevet om? frågade Björn och bet en bit av sin sjunde Är det någon som tänker knycka Stora jubbelkalle? frågade Jan. Barnen visste inte riktigt vad som menades med en jubileumspokal. Det brukade de kalla den stora jubelkallen. Är brevet från Oxen? frågade Lisbeth. Hon såg rädd ut. De båda gamla suckade. Nu ska ni dricka er saft, barn, sade tant Fredrika sorgset. Och sedan? Sedan tror jag att det är bäst att ni går till sängs. Ska vi lägga oss? ropade Björn och Lisbeth och Kristina och Jan och tappade sina skorpor i saften. Klockan var bara tre på eftermiddagen. Ja, sade tant Sigrid. Det är bäst att ni alla går till sängs. Ni ska få varsin chokladkaka. Solen gassade och strålade lika klart som förut över Lingonboda. Köpingen, som var så liten att knappast någon hör talas om den, låg och dåsade och sov i hettan. I den saffransgula villans trädgård lyste pionerna med sina prunkande färger och bin och humlor surrade. Fast den himlen alltjämt var så blå som den någonsin kunde bli tyckte de båda godhjärtade och barnkära fröknarna i Villa Fredriksro att ett stort, hotfullt, svart moln hade seglat upp på himlen så att allting låg i skugga. Kapitel 3 Ture Sventon får ett uppdrag Det var en het dag. Det var mitt i värsta värmeböljan. En sådan dag kan vara riktigt ljuvlig om man ligger i en hängmatta i skuggan i en trädgård i Lingonboda. Puh, en sån hetta säger man. Men det säger man bara för att det ska vara så. Man trivs nog mycket bra med värmen och blommorna och fåglarna och de firas små släktingarna som kanske just leker skäpsbrutna i en tunna. I Stockholm är det någonting helt annat. Det dallrade hettan över Drottninggatan och asfalten var mjuk som mossa. Då är det en helt annan sak. Fröken Fredrika Fredriksson kom sakta gående på trottoaren med en väska i handen. I handen fanns en tandborste och två apelsiner, samt en del andra småsaker som man behöver när man är ute och reser. Hon hade gjort den långa resan till huvudstaden för att söka upp en skicklig och pålitlig privatdetektiv. I Lingonboda fanns en poliskonstapel som hette Klang och han var nog pålitlig för all del. Men det stod ju så tydligt i brevet från Herr Vessla att man inte fick vända sig till polisen. Fröken Fredriksson var mycket trött. Det gick riktigt runt i huvudet på henne av hettan och bullret. Var skulle hon få tag på en privatdetektiv? Hon visste inte alls vart hon skulle vända sig. Då fick hon händelsevis syn på en skylt i en port. Ture Sventon, praktiserande privatdetektiv. Åh, så bra, tänkte hon. Jag känner att jag inte orkar gå längre. När det ringde på dörren till Sventons kontor brukade det nästan alltid vara någon som ville sälja kängsnören eller brevpapper. Frökon Jansson öppnade och tänkte just säga att hon inga kängsnören behövde. Men denna gång var det en äldre, vithårig dam som såg vänlig men ganska trött ut. Hon verkade nervös också. Träffas detektiven Fredriksson? Eller nej, jag menar träffas fröken Sventon? Frågade den främmande damen. Varsågod och stig in, svarade fröken Jansson lugnande. Vem får jag lov att anmäla? Herr Vessla, svarade den främmande damen och sjönk ner på en stol. Nej, vad säger jag? Jag menar Wilhelm Fredriksson. Och vad är det för en hetta idag? Fröken Jansson gick in till Sventon som satt och löste ett korsord. Det är en eh, fröken Fredriksson Vessla som söker herr Sventon, sa hon. Jaha, ber ni sitta ner ett ögonblick? Jag är strax ledig, sade Sventon och fortsatte en stund att förgäves grubbla på nummer nio, vågrätt, orientaliskt mynt, fem bokstäver, av vilka de tre första måste vara DIN. Orientaliskt mynt, varför inte lika gärna lite svenska pengar, mumlade Sventon och stack handen i fickan. Där fanns bara en 50 öring och en tioöring. Och så öppnade han dörren till det yttre rummet och en vithårig dam med ett vänligt men ängsligt utseende steg in. Hon hälsade på Sventon och sa att hon hette Fredriksson. Sventon! det Sventon. Jag kommer direkt ifrån Stockholm. det föröken Fredriksson och sjönk ner på en stol. F från vadå? Frågade Sventon. Jag menar Lingonboda. Sventon kunde inte påminna sig om någon plats med det namnet. Lingomboda stod inte i min geografibok när jag gick i skolan, tänkte han. Lingomborda? Får se nu, var ligger lingomborda? Lingomborda ligger långt söderut. Och det har varit så varmt på tåget, sade fröken Fredriksson. Om jag inte hade haft lite apelsiner med mig. Och lämnade Sventon ett brev och bad honom läsa det. Sventon satte sig i sin skrivbordsstol och kastade en blick på underskriften. Knappt hade han läst namnet Wilhelm Wessla förrän han flög upp som om hela stolsitsen var överstörd med häftstift. Vesslan! Utbrast han. Som om han hade sett ett spöke mitt på ljusa dagen. Känner herr Sventon herr Vessla? undrade fröken Fredriksson förvånad. Innan Sventon hann svara i telefonen. Förlåt? sade Sventon och lyfte telefonluren. Hallå? Det är bra. Men använd bara pitoderna i nödfall. Kom ihåg det. Bara i nödfall. God morgon. När Sventon läste brevet frågade fröken Fredrika. Vem är den där Vesslan? Ja, det kan man fråga. Vem är den där väslan? Allt man vet är att han alltid försvinner. Försvinner han alltid? Ja, så snart polisen ska lägga vantarna på honom försvinner han. Ingen har någonsin sett Ville vässla. Ingen kan beskriva honom. Han dyker upp en här och en där. Men så snart polisen ska ta fast honom slänger han sig undan. Ingen har någonsin sett honom. Det låter mycket obehagligt, det fröken Fredrika. Har fröken Fredriksson någon ledtråd? Ledtråd? Sade fröken Fredriksson och tänkte öppna sin handväska. Har det synts till någon främmande person i lingonboden på den senaste tiden? Tänk efter. Har fröken mött någon på gatan som fröken inte känner igen? Nej. Eller jo. Nu när detektiven säger det så. Åh, oh, det är förfärligt. Han är så elak så det är alldeles otroligt. Fröken Fredriksson berättade nu vad som hade hänt Lisbet och Jan. Hon frågade om Sventon trodde att mannen i den vita mössan möjligen kunde vara Vesslan. Det är för tidigt att yttra sig om den saken ännu. Det enda man vet är att Vesslan är liten och smal som en vässla. Han togs ut genom ett nyckelhål en gång. Är det verkligen möjligt? Utbrast fröken Fredriksson. Det var i Dalarna och... Nu ringde telefonen igen. Man får aldrig vara i fred? Mumlade Sventon otåligt och lyfte telefonluren. Hallå? Ja. Han håller sig dålig avloppsledning på Surbrunnsgatan. Han är förklädd till pianostämmare, men han har ingen chans att komma undan. Jag har låtit omringa hela kvarteret. Tack, god morgon. Han verkade mycket förtroendeingivande, tänkte fröken Fredriksson. En pianostämmare på Surbrunnsgatan. En sån sak skulle Klang aldrig kunna reda upp. Jo, som sagt, väslan kröp ut genom ett nyckelhål. Fast det var ju ett ovanligt stort nyckelhål, förstås. Det var i Dalarna. Han hade gömt sig i ett visst litet uthus vid Siljan. Ett mycket gammalt uthus. Från Gustav Vasas tid eller så. Och nyckeln var ungefär lika stor som, tja, säg en stekpanna. Så det var för alldeles ett stort nyckelhål. Men i alla fall, tänk sig det, fröken Fredriksson. Här har vi att göra med en människa som kan krypa ut genom nyckelhål. Det är förfärligt! Sade fröken Fredrika och strök sig över pannan med näsduken var vid en behaglig doft av eau spred sig i rummet. Hon kom plötsligt att tänka på något. Ja, men i så fall kan det ju då omöjligt vara samma man. Barnen säger att den elake mannen i vita mössan är minst lika stor som en oxe. Tja, ännu vill jag inte yttra mig om den saken. Vad det vore bra om herr Sventon kunde resa till Lingonboda och ta hand om saken själv. Vi skulle känna oss så mycket lugnare då. Sventon insåg att han här hade sitt livs stora tillfälle. Den som lyckades gripa Wilhelm Vessla, han hade gjort något som alla andra misslyckats med. Sventon såg för sig präktiga tidningsrubriker. Ture Sventon löser Vesslans gåta. Otrolig bragd i Lingonboda. Men hur långt kommer man för 60 öre? Inte till Lingonboda. Var skulle man få startkapital ifrån? Moster Hilda i Söderhamn var den enda som ägde stort kapital, men hon var mera intresserad av att tala om reumatism och golvdrag. ”Vi skulle känna oss så lugna om herr och reste ner till Lingomboda fortsatte fröken Fredriksson. ”Nog för att jag är intresserad av fallet, men jag är mycket upptagen för tillfället. Måste till Surbrunnsgatan”, mumlade han. ”Åh, oh, så tråkigt. Jag hade hoppats. Den snälla gamla damen såg trött och ledsen ut. Fröken Fredriksson, jag ska meddela senast i eftermiddag om jag kan åta mig fallet. Ture Sventon hade fattat sitt beslut. Han skulle trots allt beställa ett samtal till Söderhamn och resonera med moster Hilda om startkapital. Kapitel 4 Främlingen med mattan Knappt hade fröken Fredrika Fredriksson lämnat privatdetektiv Ture Sventons kontor förrän de återringde. Fröken Jansson öppnade dörren och såg framför sig en mörkhyad främling i plommonstop. Han såg inte alls ut som folk gör mest, snarare tvärtom. Det besynnerligaste var hans ögon. Det var mörka, man kunde gott säga att det var svarta som natten och lika outgrundliga. Under armen bar han något som såg ut som en hoprullad matta. ”Vi ska inte köpa någonting”, sade fröken Jansson misstänksamt. Främlingen bugade sig tyst utan att svara. ”Vad önskas?”, frågade fröken Jansson. Främlingen tog av sig sitt plommonstop och fröken Jansson såg till sin häpnad att han under hatten hade ännu en huvudbonad, en röd mössa med tofs, en fes. ”Vad önskas?” upprepade fröken Jansson, denna gång med ganska osäker röst. Mitt ringa besök gäller Detektiv Sventon, sade den mystiske främlingen och bugade sig åter varvid den svarta tofsen dinglade fram och åter. Fröken Jansson släppte in honom till Sventon. Hon vågade inte annat. Sventon stirrade på främlingen som stod där lång och smal och med outgrundliga ögon som liknade svart sammet. Den där röda saken på huvudet var också besynnerlig, mycket besynnerlig. Såg orientalisk ut. Under armen bar han ett hoprullat föremål, tydligen en matta. Vad gäller saken? Frågade Sventon skarpt. Mitt namn är Omar, svarade mannen med de outgrundliga sammetsögonen. Han bugade sig sakta och värdigt. Sventon, sade Sventon. Sedan sa det ingen någonting på en stund. Den främmande mannen stod alldeles orörlig. Sventon började känna sig illa till mods. Vad gäller saken? frågade han med så hotfull röst som möjligt. Det är mig en stor ära att personligen få träffa Herr Sventon, sade främlingen. Sventon trummade nervöst med fingrarna mot bordsskivan. Och så blev det åter tyst i rummet en liten stund. Man hörde bara spridda ljud av trafiken på Drottninggatan. Sventon undvek att se på mannen. Han visste inte vad han skulle säga. Så fort han sade någonting bugade sig främlingen. Det var som att slå vatten på en gås. Detektiver är ständigt utsatta för faror av olika slag och Sventon anade att denna man hade något ont i sinnet. Eller också ville han sälja någonting. Är det fråga om kängsnören? Frågade Sventon. Jag köper inga kängsnören. Den mörkhyade främlingen bugade sig sakta och log ett nästan omärkligt leende. ”Inte heller jag köper kängsnören”, sade han. ”Jag begagnar aldrig sådana.” Sventon sneglade förbryllat på hans fötter. Mannen var iförd ett slags spetsiga tofflor, som visserligen såg ganska mjuka och bekväma ut, men som inte var lämpliga att gå med på Drottninggatan i Stockholm. ”Jag ärvde två mattor efter min fader, Sa du herr Omar? Sventon blev så häpen att han först bara gapade. Sedan blev han så arg och sa det häftigt. Jaså, jag är det många fler i så fall. En dörrmatta och en termurmatta och en rödrandig gångmatta och en matta under matsalsbordet och två sängmattor. Så nog jag mattor alltid. Den orientariska främlingen medgav detta genom att sänka huvudet en smula. Enligt min ringa mening tog det kanske ändå en matta saknas tänkte Sventon. Jag borde förstå det genast. Han är mattförsäljare. Absolut inte, sa han och slog handen i bordet. Jag köpte en matta på avbetalning för två år sedan och jag har ännu inte, nå, no, det har inte hit. Jag köper ingen matta. Om herr Sventon inte köper någon matta av mig så kommer jag naturligtvis inte heller sälja någon matta till herr Sventon, sade den orientaliska främlingen gåtfullt och rullade ut sin matta på golvet. Om det åtminstone hade varit en ny och felfri matta med färger och glans. Den här mattan, ja, den var urblekt och nött i kanterna. Den var nött på mitten också. En matta som man borde skämmas för att springa omkring och sälja. Jag ärvde två mattor efter min fader, upprepade främlingen. Och det här är den ena. Ja, jag ser det, sade Ture Sventon. Kunde just tänka mig det. Det är inte många som äger två mattor fortsatte främlingen utan att fästa avseende vid Sventons ord. Nej, men sju, åtta mattor vet jag massor av folk som äger. Förvisso, den mannen med de outgrundliga ögonen. Men inte flygande. Han bugade sig nästan till golvet. Förlåt, sade Sventon, som irriterades av dessa ivindliga bugningar. Inte flygande, upprepade främlingen utan att förändra min. Inte flygande mattor. Vad menar han, tänkte Sventon. Flygande mattor. Sådan hade han läst om i böcker. Han hade för många år sedan fått en bok till julklapp av sin pappa. En bok med orientaliska sagor. Där förekom flygande mattor och annat nonsens. Möjligen kunde det tänkas att det verkligen fanns flygande mattor i Österlandet eller så. I de där trakterna är det ju finnas så mycket besynnerligt. Men här på Drottninggatan, mitt i Stockholm, förekom aldrig flygande mattor. Ture Sventon började misstänka att mannen med den röda mössan och de svarta outgrundliga ögonen inte var riktigt klok. Han kanske var farlig. Om Sventon vill pröva mattan går det bra att göra en liten provtur, sade mannen med samhällsögonen. Varsågod och sitt. Han pekade på mattan. Sventon hade hört sägas att när man har med farliga dårar att skaffa så är det alltid klokast att göra dem till viljes. Varsågod och sitt upprepade främlingen och pekade på mattan som låg utbredd på golvet mellan dem. Sventon tyckte att det nästan var säkrast att sätta sig på mattan. Vart önskar nu herr Sventon flyga? frågade mannen. Tja, jag kunde ju ta en tur till, eh, humlegården till exempel. Sade Sventon, bara för att säga något. Han kände sig löjlig där han satt och dessutom var han orolig för vad främlingen härnäst skulle ta sig till. Humlegården är en vacker park sade österlänningen och bugade sig som vanligt. Även om jag för min ringa del saknar de stora härliga kaktusväxter som pryder parkerna i mitt hemland. Just det, medgav genast. Jag har alltid saknat kaktusväxter i Humlegården. Nu är det bara att stryka med handen över mattans frans och säga Humlegården, fortsätter främlingen. Ja, visst, det är ju så enkelt mumlade Sventon, som tyckte det var bäst att hålla med om allting. Han skulle just till att stryka med handen över fransen då herr Omar hejdade honom. Ett ögonblick! utbrast han. Ack, jag hade så när glömt fönstret! Ja, visst, fönstret! mumlade Sventon och kände sig mer orolig än någonsin. Man visste aldrig vad denne man kunde ta sig till. Han såg till sin fasa att Aromar gick fram till fönstret och öppnade det på vid Sedan vände han sig till Sventon och sade NU. Sventon strök lydigt med handen över mattans frans och sade HEMLIGÅRDEN. Knappt hade han gjort det förrän mattan höjde sig från golvet och flög ut genom fönstret. Kapitel 5 Ture Sventons första flygtur nu flög Sventon över staden. Något så underbart hade han aldrig varit med om. Långt under sig såg han hustaken och skorstenarna och gatorna. Drottninggatan liknade mest en lång smal ränna och människorna såg inte större ut än myror. Han såg vattnet glittra i Norrström. Underbart! Nu gjorde mattan en sväng över Norra Bantorget där en massa spårvagnar och bussar inte såg större ut än små trevliga byggklossar. Aldrig hade han trott att några Bantorget var så vackert. Och så landade han sakta och mjukt på en gräsmatta i Humlegården, alldeles in till en rabatt med röda och gula blommor. Ture sträckte sig i solen och suckade av lycka. Han klappade den präktiga mattan. Det ligger i alla fall mera än man tror i de där gamla arabiska sagorna, sade han. Och när han tänkte på hur artig herr Omar hade varit, hur han hade bukat sig vid vart annat ord och hur ovänlig han själv hade varit, då riktigt skämdes han. Jag ska bjuda honom på en temla och jag ska buga mig lika ofta som han. Sventon synade mattan närmare. Den luktade svagt av häst. Nej, inte häst. Var hade han känt den lukten förut? På cirkus? Ja, nu mindes han. Han hade nyligen sett två kameler på en cirkus och han hade gått ut i stallet och klappat dem under pausen, för Sventon var en stor djurvän och tyckte särskilt mycket om kameler. Ja, så var det. Mattan hade en gammal hemtrevlig kameldoft. För övrigt såg den ut som vilken gammal nött och tråkig matta som helst, en sådan som man hänger upp på ett klädsträck på gården vid våringöringen, piskar ett par slag och säger ”Vad ska grannarna tänka? Vi måste verkligen skaffa oss en ny tampurmatta.” Och vidare tänkte Ture Sventon på Ville Vessla, som just nu befann sig i Lingonboda, Lilla Köping, långt söderut i landet, där han som bäst planlade en ny kupp. Och han förstod vilken nytta han skulle ha av en flygande matta. Bilar är betydligt överskattade, tänkte han, och järnvägar också. Han visste inte vad dagspriset var på en begagnad flygande matta, men han misstänkte att hur han än bugade sig och bjöd på semlor skulle Omar inte sälja sin matta för 60 öre. Han skulle rulla ihop den, buga sig en sista gång, sätta plommonstoppet över den röda fesen, ta mattan under armen och försvinna i folkvimlet för alltid. Om bara faster Hilda vore lite mer som vanliga människor sade han för sig själv, där han låg och funderade vid blomrabatten. Faster Hilda ville av någon anledning inte så gärna tala om pengar. Hon ville mycket hellre tala om reumatismen i vänstra benet, och det tyckte Sventon i sin tur inte var lika intressant. Men var och en har ju sin smak, suckade han och fingrade på de båda slantarna i västfickan. Och så suckade han igen. Till slut ryckte han upp sig, slog handen i mattan och utbrast. ”Du ska bli min! Jag ringer till fastar Hilda i Söderhamn. Jag säger att jag behöver en matta för golvdragets skull. Golvdrag förstår hon sig på.” Nu var det sannerligen tid att vända tillbaka till kontoret. Han hade redan legat här på mattan i Humlegården och funderat alldeles för länge. Just som en poliskonstapel skulle gå fram till honom och säga att det var förbjudet att ligga på gräsmattan strök han över fransen och sa det. ”Till kontoret!” och han kände en ilning av spänning och lycka när mattan genast som av osynliga händer lyftes upp i luften och flög fram över parkens träd. Innan han visste ordet av susade han in genom fönstret till sitt kontorsrum och hamnade på golvet med en lätt duns. Herr Omar bugade sig djupt och stängde fönstret efter honom. Privatdetektiv Ture Sventon bugade sig ännu djupare. Han bugade sig nästan till golvet. Kapitel 6 Ture Sventon köper en flygande matta. Är herr Sventon belåten med mattan? Min egen ringa mening är att den flyger både snabbt och mjukt. Får jag kanske lov att bjuda på en temla? frågade Sventon. Mannen från Orienten visste inte vad en temla var. Det skulle vara med en stor ära att få förtära en temla tillsammans med herr Sventon, sade han och bugade sig aktningsfullt. Sventon bad fröken Jansson vara så snäll och genast ringa till Rosa efter tre semlor. Fyllda naturligtvis. Och med lägre röst tillhördan. Vi tar dem på krita så länge. Medan man väntade på budet från Rosa började Sventon försiktigt prata om mattor. Han vill inte verka för angelägen för då var han säker på att Omar skulle begära ett alldeles för högt pris. Det skulle nog bli svårt ändå att få låna pengar av faster Hilda. Därför sade han att han tyvärr hade ärvt inte mindre än sju mattor efter sin fader. Ja, nio stycken om han räknade med ett par små sängmattor som egentligen var utslitna men som i nödfall kunde begagnas. Nio stycken, så att strängt taget behöver jag ingen mer. Kan då verkligen någon av de där nio mattorna flyga? undrade Herr Flyga. Tja, det vet jag inte så noga. Det har jag faktiskt aldrig prövat. Om Herr Sventon inte har någon direkt användning för denna matta så vill jag för ingen del sälja den till Herr Sventon, sade raven. Tja, det beror på. Jag vet inte, sade Sventon. Jag tycker den är ganska nött där i kanten. Ja, den är nött där i kanten, medgav främlingen. Och i mitten också. Där är det nästan ännu mer nytt. Ja, där är det nästan ännu mer nytt, medgav herr Omar. Där brukade alltid min fader sitta när han flög. Han pekade på en fläck som var så nytt att hela mönstret var borta. Där var just hans favoritplats. Han flög ofta mellan Medina och Mecka när han hade kamelaffärer. Och min farfar, före honom, han flög ofta mellan Mecka och Medina han gjorde affärer i begagnade tält och han satt också alltid på samma ställe på mattan. Och sådant nöter. Sådant nöter kolossalt! Sade Sventon. Jag kan inte betala mycket för en sådan nött sak. Araben bukade sig utan att svara. Sventon började bli en smala otålig. Annars brukar människor inte vilja erkänna det minsta fel när de vill sälja någonting. Men denne man stod helt lugnt och höll med om vad som helst. Jag tycker uppriktigt sagt att det luktar kamel om den, fortsatte Sventon. Ja, medgav herr Omar och bugade sig. Det luktar kamel om den. Det luktar kolossalt, sade Sventon. Det märker man i synnerhet när det är alldeles vindstilla som idag, medgav herr Omar med en vördnadsfull bugning. Ja, men det är väl inte trevligt, sade Sventon. Nej, i synnerhet när man är ute och seglar är vindstilla otrevligt, medgav araben. Jag menar att det är otrevligt att det luktar kamel om en matta. Känn! Sade Sventon och drog in luften genom näsan. Här luktar ju kamel i hela rummet. Den arabiska främlingen drog också in luften genom näsan och han såg riktigt lycklig ut när han gjorde det. Man kan ju tro att man kommit in i ett kamelstall. Fortsatte Sventon som hade föresatt sig att få mattan så billigt som möjligt. Jag tänkte just säga det. Karavanserai kallar vi det. Och man såg nästan vemodig ut och drog ännu en gång in luften genom näsan. Sventon trummade otåligt med fingertopparna mot skrivordet. Han hade aldrig hört på maken. Det var omöjligt att tala affärer med en människa som bara stod och bugade sig och höll med om allting. Var är priset? Frågade han rakt på sak. Det skulle vara en stor ära för mig att få sälja mattan åt herr Sventon för 500 dinarer, sa mattans ägare. – 500, var för något? Frågade Sventon häpen. Dinarer, sa där araben med en extra djup bugning. Jag sa dinarer, sade Sventon, som plötsligt kom ihåg att han stött på ordet i en ordfläta som han nyligen lyckats lösa till hälften. Dinar betydde mycket riktigt orientaliskt mynt, nummer nio, vågrätt, fem bokstäver. Han kom ihåg det nu. Han hade ingen aning om hur mycket 500 dinarer var, men han var säker på att det var för mycket. 500 är för mycket för en så gammal och nöts sak. Och så luktar det en kamel. Ja, det Omar och började sakta rulla ihop mattan. 500 är 100 mer än 400. och 400 är en rund summa. Han såg mer outgrundlig ut än någonsin. Hans ögon var mörka som natten. Sventon tänkte på Ville väsla Han rev sig förtvivlad i håret. I detsamma knackade fröken Jansson på dörren. Hon stack in huvudet och sade viskande för att inte störa. Varsågoda nu, när som helst. Fröken Jansson hade dukat ett trevligt kaffebord i det yttre rummet. Mitt på bordet stod ett fat med tre stora, välgräddade semlor med mycket grädde och mandelmassa i, och mycket vaniljsocker ovanpå. Varsågoda goda börja så länge, sade Sventon. Jag ska bara telefonera ett slag. Sventon stängde dörren, grep telefonluren och begärde ett blixtsamtal till faster Hilda i Söderhamn. ”Kan faster Hilda händelsevis låna mig 500 dinarer?” började han. ”Det gäller en flygande vässlapp, eller vad säger jag, en matta?” Sventon var nästan andfådd av iver. ”En matta för golvdragets skull?” När faster Hilda hörde att Hure behövde en matta för golvdragets skull tyckte hon inte att hon gärna kunde vägra. Hon lovade att redan samma dag gå till Orientbankens avdelningskontor och växla in 500 dinarer får förklara närmare senare, tänkte Ture. När jag fångat vässlan och hon får se de stora rubrikerna i tidningarna, då kommer hon att förstå. Under tiden hade fröken Jansson och herr Omar börjat med varsin semla. Det är första gången jag spisar temla, sade den arabiska främlingen och bugade sig. Åh, oh, sade fröken Jansson. Han läspar han också, tänkte hon. Han ser ju annars riktigt bra ut, så mörk och romantisk. Skada egentligen. Nu kom Sventon in och slog sig ner vid skrivbordet. Jag har just talat med Söderhamn, sade han. Jag har gett Orientbanken order att sända 500 denarer. Förmodar vi har pengarna här i morgon? Passar det? Herr Omar bugade sig så djupt att en liten gräddklick råkade fastna vid hans högra öra. Mattan har bytt ägare, sade han utan att förändra en min. Gott, sade Sventon och grep sig an med sin semla. Jag har just hört att man inte äter semlor i herr Omars hemland. sa fröken Jansson. Inte det? Sade Sventon förvånad. Vad äter man då? Ibland äter vi chepchouka. Förlåt? Utbrast Sventon. Gärna. Sade Raben med en bugning. Vi brukar äta Ja Jaså? Sade Sventon osäkert. På så sätt? Vad det låter gott! Svarade fröken Jansson. Chep Chep Chukka En välsmakande och samtidigt lätt grönsaksrätt som särskilt lämpar sig heta dagar då ökenvinden blåser och det gör den nästan alltid. Och vad roar ni er annars med hemma i öknen? frågade Sventon. Vi tar oss ibland en ridtur. Till häst? frågade fröken Jansson. Nej, till kamel! sade herr Omar med en bugning. Och så dricker vi kaffe rätt så ofta. Sventon tyckte sig se ett oändligt solbelyst sandhav. I fjärran skymtade palmer i en oas, en rad kameler tågade sakta och allvarligt fram över sanden. Han hörde klockor ringa i höga minareter med en främmande och sällsam klang. In i tältet satt man åt chepchouka och drack kaffe och överallt alltsammans flöt solsken som smält guld. Måste verkligen flyga ner och hälsa på någon gång, tänkte Ture Sventon. Högt sade han. Men något så fint som temlor med vispgrädde och mandelmassa har ni i alla fall inte hemma i öknen. Främlingen smålog gåtfullt. Hans ögon var mer outgrundliga än någonsin. Temlor har vi inte, sa han och bugade sig. Skada egentligen att han ska läspa, tänkte fröken Jansson. Jag tänkte väldigt, Så var det Ture Sventon och torkade bort en liten gräddklick som råkat fastna på näsan. Kapitel 7 Kommer inte Sventon snart? Hemma i Lingonboda kunde folk knappast påminna sig en soligare sommar. Även den som var lika gammal som systrarna Fredriksson kunde inte påminna sig maken till sommar. Varenda dag var vädret så utmärkt att gräsmattorna redan var bruna och blommorna slokade och dammet låg tjockt på vägen. I Fredriksro hade man stort besvär att vattna pionerna och ringblommorna och rosorna och resedan. Lisbeth och Björn och Jan och Kristina brukade hjälpa till. De hade fått varsin liten vattenkanna som det var riktigt roligt att vattna med. Lisbeth hade en vit, Björn hade en röd, Jan hade en grön och Kristina hade en gul. Nu stod de fyra små kannorna i redskapsboden där de stod i en rad utan att användas som kvällarna som vanligt. Kristina och Jan och Lisbeth och Björn fick inte gå ut. De fick inte ens vara i trädgården. Och inte nog med att det måste vara inomhus, de måste ligga till sängs också. Att ligga till sängs när man är förkyld är svårt, men att ligga till sängs när man inte är förkyld är ännu mycket svårare. Det kryper i kroppen, det rycker i benen och man känner på sig att om man inte snart får vara uppe som en vanlig människa så blir man sjuk. Mina stackars små vänner, sa det fröken Sigrid och gav dem var sin chokladkaka med nötter i. Ni måste riktigt förstå att det bara är för ert eget bästa. Tänk på mannen i den vita mössan. Ja, men vi kan väl få vara uppe det i alla fall”, ropade Kristina där hon låg i sin säng. “Det säger jag också!” skrek Jan från ett annat rum. “Det räcker väl om man är inne?” “Säger jag också!” ropade Björn. “Det räcker att bli över.” “Varför ska man just ligga till sängs?” “Man är väl inte dödssjuk heller?” “Inte jag åtminstone”, sade Lisbet och bet en bit av sin chokladkaka. “Ni förstår”, sade tant Sigrid. Ni förstår att om ni är klädda och uppe så skulle ni inte kunna hålla er inomhus. Det är jag säker på. Rätt som det är skulle ni glömma bort att vara försiktiga. Ja, jag vet att ni skulle flyga omkring som en riktiga små fågelungar. Tänk om mannen i den vita mössan skulle få tag i er. Det är inte oss han vill få tag i, ni är jubelkalle, sade Björn Stött. De båda gamla systrarna hade helst velat skicka hem Lisbeth och Kristina och Jan och Björn till deras föräldrar, men det gick inte. Det var alldeles omöjligt, ty föräldrarna var bortresta. Nu tyckte de inte att de kunde stå till svars med annat än att hålla barnen i sängen. Men så kunde de inte göra. Skulle aldrig detektiven Sventon komma? Idag var det redan onsdag och senast torsdag kväll måste pengarna stoppas in i den gamla ihåliga eken på Midsommarberget, eller också... Är det säkert att han kommer? frågade fröken Sigrid. Ja, kära du, sade fröken Fredrika. Så snart han hörde att det gällde Wilhelm Wessla så blev han ivrig. Han längtar att få komma hit till Lingonboda. Innan privatdetektiven Ture hade kommit levde de båda i en ständig oro att mannen i den vita mössan skulle dyka upp. Båda var övertygade om att det var han som var Wilhelm Wessla. Då och då kastade de från över varandra en orolig, spanande blick utåt vägen, ungefär som utkiken på en båt spanar efter förrädiska grund och faror på havet. Vilket vill ni ha idag? Choklad eller saft? frågade tant Fredrika och tittade in till de fyra små släktingarna som låg i sina sängar i två rum. Saft! kom det genast från Jan. Choklad! ropade Kristina. I den här hettan saft förstås! skrek Klispet. Jag vill ha choklad många gånger hellre! ropade Björn. En stund senare satt de alla kring det runda bordet på övre varandan. Alla fyra satt i sina gröna pyjamas. Det fick både saft och choklad, så de båda gamla fröknarna tyckte så synd om dem. De förstod så väl att det var svårt att ligga till sängs. Idag fick de ta så mycket kakao, och socker och grädde som helst och jag visade tant Sigrid att han hade halva koppen full av härlig chokladsmet. Ni ska ta så det blir gott, sade tant Sigrid och nickade. Bäst som ni satte hörde det en dov duns. Det lät som om det kom någonstans ovanför deras huvuden, kanske på taket på villan. Alla slutade att röra sina kroppar och slamra med sina saftglas och hjärtat klack till i bröstet på de båda gamla fröknarna. De satt stilla och lyssnade. Nu hörde man fotsteg. Någon gick på plåttaket. Nu hörde man hur den lilla fyrkantiga luckan öppnades. Och sedan hördes steg på vinden. Nu kom fotstegen närmare och i nästa ögonblick stod en besynnerlig figur framför dem. Han var rätt liten till växten, han hade en läderluva med stora motorcykelglasögon på huvudet och han bar en stor packning som bestod av en säck, en plåtburk, ett primuskök, en kaffepanna, en kikare i fodral samt en hoprullad matta. ”Sventon!” sade Sventon och bugade sig. Kapitel 8 En flygtur över Lingonboda Köping Tur Sventon hade haft en härlig flygtur från Stockholm. Nu hade han prövat mattan på allvar och den flög alldeles utmärkt. Han hade haft en hel del att tänka på innan han gav sig iväg. Det gällde att inte glömma någonting. Han hade plockat med sig olika slags kläder i en säck ifall han skulle behöva klä ut sig och maskera sig. Ett primuskök och en kaffepanna hade han också tänkt på för det smakar alltid gott med en kopp kaffe när man är ute och flyger. Vidare hade han med sig den stora burken som han brukade förvara semlor i när han var ute och reste. Temmelburken kallade han den. En skarp fältkikare var en självklar sak och slutligen hade han sin tjänstepistol i fickan. Han hade inte glömt någonting. När mattan startat stängde fröken Jansson fönstret efter honom. Eftersom dagen var så varm hade han inte tagit på sig det stora svarta helskägget. Han bar istället en liten lätt mustasch, men den blåste av redan vid Slussen. När han flög över Södra bergen tände han Primusköket. Det susade så hemtrevligt och snart började en härlig kaffedoft blandas med blomdoften som steg upp från södra förstäderna. När kaffet var färdigt tog Sventon sin första sämla i burken. Måsar svävade omkring honom i luften och han kastade ut en bit av sämlan till dem. Då fick han en svans av gallskrikande måsar efter sig som följde med ända till Södertälje södra. Sedan lade han sig att sova middag och vaknade inte förrän han befann sig över småländska höglandet. Och nu var han framme. ”Åh, oh, herr Sventon”, sade fröken Fredrika. ”Vad jag är glad att herr Sventon äntligen har kommit. Här är det min syster.” ”Sventon!”, sade Sventon och bugade sig. Och så hälsade han på Lisbet och Kristina och Jan och Björn. ”Har ni försovit er idag, mina unga vänner?” undrade han och tittade förvånad på deras gröna pyjamas. ”Sällan”, kom det från Jan. ”Vi får inte vara uppe bara för att Oxen tänker knycka Stora jubelkalle. ”Jan lilla” sade tant Sigrid. Men hur kom Sventon hit egentligen? frågade fröken Fredrika. Vi tyckte att herr Sventon kom från himlen. Tog herr Sventon flygmaskin? Nej, för all del. Jag tog mattan. Alla tittade förvånat på mattan. Det hade nog hört talas om flygande mattor förut, men ingen hade sett någon. det hade knappast trott att sådana fanns i verkligheten. Snälla farbror Sventon, kan inte vi få åka på mattan ett tag? bad Kristina. Ja! ropade Björn och Lisbeth och Jan. Snälla farbror Sventon, ett tag bara! Det kan aldrig hända! utbrast tant Fredrika. Det får ni visst inte! Snälla tant Fredrika, kan vi inte få det tant Sigrid? Ni skulle så lätt ramla av och slå er, sade tant Sigrid. Ja, och så kan ni så lätt förkyla er, sade tant Fredrika. Det är visst ett förfärligt drag där uppe. I dag är det ingen blåst att tala om sade Ture Sventon. Jag ska gärna ta er med på en tur över samhället allesammans. Jag tror nog att mattan rymmer oss alla. Fredrika och Sigrid såg rådvilla och ängsliga ut. Då kan ni peka ut gator och platser för mig, fortsatte detektiven Sventon. Det vore mycket värdefullt, för jag tänker börja spaningsarbetet genast. Men först skulle det smaka gott med ett glas saft. Sventon tog av sig den tjocka, präktiga motorluvan. Huvudet kändes som en varm kroppkaka, som hon helt smält smör över. Varsågod och sitt, sade fröken Fredrika och serverade ett glas saft. Men kära barn, jag tror att ni har satt i er alla bullar och kakor. Vad ska vi nu bjuda på? Det ordnar sig alltid, sade privatdetektiv Ture Han ställde temmelburken på bordet och öppnade locket. Får det lov att vara. Alla lutade sig fram för att titta. Den stora burken var nästan full av de härligaste semlor. Men nej, semlor mitt i sommaren, sade fröken Fredrika häpen. Så gott! Bakas det ingenting här i stan? frågade Sventon förvånad. Jo, men semlor får vi bara på fettisdagarna. Kunde just tänka mig det, sade Sventon. Det är lika eländigt i Stockholm. I hela stan finns bara ett enda konditori som sköts fackmässigt och det är rota. Löjligt! De tog var sin semla och det var ändå många kvar i burken. Den var halvfull. När de alla druckit saft och ätit rosa rosasemla rullade tur Sventon ut mattan på golvet och öppnade fönstret på vid gavel. Varsågoda och tag plats, sade han. Björn och Lisbeth och Kristina och Jan stormade genast fram och satte sig, men de båda gamla fröknarna sade att det nog hade svårt att sätta sig på mattan och om de möjligen lyckades sätta sig så lågt så skulle det få ändå svårare att resa sig upp sedan. Men ute i trädgården stod två sköna täljstolar som man hämtade upp och placerade på mattan. Och på så sätt blev det lätt för fröknarna Fredriksson att sätta sig. Själv satt Ture Sventon främst vid fransen, bakom honom satt Kristina och Jan bredvid varandra, också Björn och Lisbet, och längst där bak satt fröknarna Sigrid och Fredrika Fredriksson på sina bekväma tältstolar. Nu satt alla på mattan. De tyckte att det var ohyggligt spännande när Sventon strök med handen över fransen och sade ”Runt båda och tillbaka till varandra. Som lyft av osynliga händer höjde sig mattan i luften och svävade ut genom fönstret. Vad det var häftigt att för omväxlings skull se så här uppifrån. Dagen var så varm, men här uppe fläktade det lite lagom kring ansiktet. Djupt under sig hade man nu det lilla välkända samhället med sin enda gata och alla sina små hus och trädgårdstäppor och högt ovanför sig hade man den blå himlen där några små ulliga vita moln seglade. Tillåter damerna att jag röker? sade Sventon och tog fram en lång cigarr. För all del, ha sin frihet herr Sventon, sade fröken Fredrika. Björn? sade fröken Sigrid. "Sikt inte så nära kanten. Nå, no, mina unga vänner, sade Sventon och drog ett djupt blås på cigarren. Peka nu ut de olika platserna för mig. Där var vi bjudna på kaffe i onsdags, skrek Lisbeth och pekade på en gräsmatta med en grupp vita trädgårdsmöbler på. Ja, fast den grädden var sur, ropade Kristina. Kristina lilla, sade tant Sigrid. Sventon tog fram sin kikare i fodralet och tittade på de fyra trädgårdsmöblerna. Och vad är det där för hus då? frågade han och pekade på ett hus vid Stora Gatan som var ovanligt stort för att vara litet. ”Det stora hotellet”, svarade Björn, ”där jag har jag varit på idrottsföreningens bazar. ”På så sätt?” sade Sventon och riktade fältkikaren mot Stora Hotellet. ”Ser ganska misstänksamt ut”, mumlade han. Och mycket riktigt, Sventon såg i kikaren en jättelik man med vit mössa komma ut från hotellet. Kunde just tänka mig nu mumlade han för sig själv, men för att inte skrämma upp sina medpassagerare sa han ingenting om vad han hade sett. Man måste vara lite försiktig när man sitter på en flygande matta. Och där är järnvägsstationen! ropade Kristina och pekade ivrigt. Inte så nära kanten Kristina! ropade tant Fredrika från sin tältstol. Sventon riktade sin skarpa fältkikare mot stationshuset som inte såg större ut än en vanlig temmelburk så här uppifrån och skenorna liknade hjulspår när det har regnat och det svarta lokomotivet som drog tre vagnar och släppte ut ett litet svart moln liknade ett leksakslokomotiv. ”Järnvägsstationer är i allmänhet ganska överskattade saker”, mumlade Sventon, ”och järnvägar också, åtminstone när det gäller att resa.” Han klappade sin trogna matta. ”Där går det!” ropade Björn och Lisbeth och Jan och Kristina på samma gång. De pekade vilt och lutade sig ut över mattans kant för att se bättre. ”Sitt still!” ropade tant Fredrika och tant Sigrid. Herr Sventon, säg till barnen att de är försiktiga. Det kan ju så lätt ramla av. Sitt still, mina unga vänner. Man kan så lätt slå sig om man ramlar av. Man kan stuka tummen, om inte annat, sade Sventon. Ja, men där är ju oxen med vita mössan. Kära hjärtanes, mumlade tant Sigrid och tog sig åt hjärtat. Nej, jag vill inte titta. Han står utanför våran villa, skrek Jan. Det där är någonting ohyggligt, suckade tant Fredrika. Nej, jag vill inte titta jag heller. Privatdetektiv Ture Sventon grep lugnt sin skarpa fältkikare och riktade den mot Villa Fredriksro. Den saffransgula villans trädgård omgavs av en syrenhäck och utanför häcken stod en stor man, en riktig bjässe, och tittade in i trädgården. Nu försvann han ur sikte. Häcken skymde honom. Ingen sa det ett ord. Det kände sig alla kusliga till mods. Ture Sventon sänkte kikaren. Han hade fått ett sammanbitet drag kring munnen. Han var mer lik en hök än någonsin. En kort stund senare gjorde mattan en mjuk glidflykt ner mot ro och flög in genom det öppna fönstret på övre varandan. Mannen i den vita mössan syntes inte till. På bordet stod Sventons temmelburk. Han sträckte ut handen för att sätta undan den då han hejdade sig och stod som förstenad. När de hade startat flygturen hade det funnits vid pass 12 semlor kvar. Alla lutade sig fram och tittade i burken. Burken var tom. Kapitel 9 Sventon tittar på silverpokalen och gryttar pistolen. ”Det här var allvarligare än jag trodde”, sade Sventon och knackade tankfullt på den tomma burken, som gav ett ihåligt ljud ifrån sig. ”Tror herr Vessla, eller jag menar, tror herr Sventon, att det kan vara herr Vessla som...” undrade fröken Fredrika oroligt. ”Det är för tidigt att yttra sig om den saken ännu.” ”Nu skulle jag vilja se mig omkring i huset. Var snäll och visa mig pokalen.” När Lisbeth, Björn, och Jan och Kristina blivit ensamma på verandan, sade Lisbeth. Jag törs aldrig någonsin mera i livet gå ut på vägen. Jag är inte ett dugg för Oxen, skulle aldrig falla mig in, försäkrade Björn. Nej, för du har inte sett honom, sade Jan. Oxen tänker knycka Stora jubbelkalle, sade Kristina. Tänker jag. Men det kan han inte nu, när Farbror Sväntan har kommit, sade Björn. Det finns ingen människa på hela jorden som rår på Oxen, sade Lisbeth. Jo då, farbror Sventon, sade Kristina. Farbror Sventon är bara hälften så stor som oxen, sade Lisbeth. Det beror inte alls på vilket som är störst, sade Björn. Det gör det väl. Förresten var det en som ett väslan också, sade Jan. Finns det väl inte? Oxen och Vesslan är samma ens, ska jag säga dig, sade Björn. Jag är säker på att farbror Sventon har på vem som helst, för han är privatdetektiv, ska jag säga dig. Och så har han flygande matta också, sade Kristina. Alla fyra satt tysta och tänkte på den flygande mattan, och så tänkte de på Oxen, och så tänkte de på farbror Sventon, och alla kände sig nästan säkra på att det inte bara berodde på vem som var störst. Under tiden hade fröknarna Fredriksson visat Sventon omkring i huset. Han hade lagt sin hoprullade matta på en trygg plats i nedre hallen, och nu stod de alla tre och tittade på jubileumspokalen. På väggen bredvid fönstret hängde ett fotografi av fröknarnas far, gamla byggmästare Fredriksson. På midsommarafton hans födelsedag brukade man plocka in riddarsporrar och löjtnantshjärtan från trädgården och sätta i pokalen. Den var så vacker och dyrbar och den var ett så kärt minne. Vi skulle inte för allt i världen vilja mista den. Båda kände sig lugnare nu sedan privatdetektiven Sventon kommit. Byggmästare Fredriksson tyckte mycket om gamla vapen på sin tid. Han riktigt älskade gamla vapen och han hade också skaffat sig en fin samling. Den hade sin plats på en av väggarna i hallen och för korgmöbeln. Där fanns värjor, hillebader, krokiga dolkar, raka dolkar, bössor och pistoler. På golvet stod rent av en av Gustav II Adolfs berömda små läderkanoner. En stor sällsynthet, det värdefullaste mer i samlingen. Sventon ställde sig framför denna vapensamling och tittade på den. Ja, men uppriktigt sagt så är det där föråldrade grejer allesammans”, sade han och kramade sin tjänstepistol i fickan. Omoderna modeller. Antag till exempel att Ville Vessla skulle stå bakom gardinen där. Antag att vi plötsligt skulle se fötterna sticka fram under gardinen. Båda fröknarna ryckte till och tittade åt gardinen till. Usch, nej, herr Sventon, säg inte så, sade fröken Sigrid. Det händer ofta att man ser fötter sticka fram under gardinen, fortsatte Sventon. Vad skulle vi göra om Vesslan stod där beväpnad till tänderna? Skulle vi kanske be honom vänta medan vi rullade fram Gustav Adolfs läderkanon? Och så kanske vi skulle be honom vänta medan vi kilade till handelsborden efter skål på en skål krut och en kanonkula, tja, mycket sant, mumlade fröken Fredrika och sneglade åt gardinen till. Eller ta den där musköten till exempel. Den är vacker för all del, men har fröknarna tänkt på att det behövs 93 olika handgrepp för att fyra av en musköt? Det tar ungefär halva dagen, och så länge kanske inte Västland skulle ha tid att vänta. Och så klickar den ändå vanligen. Mycket sant, mumlade fröken Sigrid. Det har jag aldrig tänkt på. Jag vet vad jag talar om, fortsatte Sventon. Vi detektiver upptäcker mycket ofta skor som sticker fram under gardiner. Det är ingenting ovanligt alls. Och vi använder helst moderna saker. Sventon drog fram sin stora pistol i fickan. De båda gamla fröknarna ryggade tillbaka. Det är ingenting farligt, sade Sventon. Lugna dig, kära du, sade fröken Fredrika och klappade sin syster på armen. Det är ingenting farligt. Jag ville bara visa fröknarna hur en modern pistol ser ut sade Sventon och stoppade ner sin tjänstepistol i fickan. En sådan pistol är mer användbar än hela den här samlingen tillsammans. ”Vi måste i alla fall visa herr Sventon vår ryttarpistol”, sade fröken Sigrid. Hon tog ner en stor präktig sak från väggen, en ryttarpistol från 30-åriga krigets dagar med pärlemorinläggningar på kolven. Vår stamfader, Fredrik Fredriksson, deltog i slaget vid Lützen på sin tid och ”Slaget i Breitenfeld, kära du, det minns jag mycket väl. Slaget vid Lützen, kära du, det var förresten den här pistolen som avgjorde hela slaget, det minns jag mycket väl. Han tog den som krigsbyte i slag vid Breitenfeld, avbröt henne ivrigt fröken Fredrika. Det tjejsliga blev ju slagna, som herr Sventon vet.” ”Kunde just tänka mig det”, sade Sventon och granskade ogillaren den tunga ryttarpistolen. ”Med så opraktiska vapen skulle man förlora vilket slag som helst. Detta är en mycket föråldrad modell.” ”Ja, men med det är i alla fall att den är vacker.” ”Skönhet kommer man inte långt med”, sade Sventon bestämt. Vi såg ju hur det gick för det kejsliga. Han kramade sin pålitliga tjänstepistol i fickan. Han kanske skulle komma att behöva den här i Lingonboda. Sventon märkte att fröknarna Fredriksson hade blivit en smula röda om kinderna. Han kunde ju inte veta att man aldrig borde tala med dem om en viss ryttarpistol som hade inläggna på kolven. Han märkte bara att det inte var riktigt så sams som det brukade vara och för att tala om någonting annat sade han Nu går jag och tar reda på om Oxen och Vesslan är en och samma person jag ska bara klä om mig och snygga till mig lite först. Han log hemlighetsfullt. Åh, var tänker herr Sventon då gå? Rakt in i getingboet, sade Sventon och såg hemlisfullare ut än någonsin. Kapitel 10 Sventon i getingboet En stund senare, då fröknarna Fredriksson satt på övre verandan, såg de någonting mycket underligt. De hade ofta suttit på övre verandan och tittat, men de hade aldrig sett någonting så underligt. De såg ett främmande fruntimmer lämna huset och gå över gårdsplanen mot grinden. Hon hade blå klänning och ett vitt förkläde och såg ut ungefär som en städerska på Stora Hotellet. Nu vände hon sig om och tittade upp mot verandan. De båda gamla fröknarna såg till sin fasa att hon hade en stor cigarr i munnen. Det var verkligen mycket obehagligt och underligt. ”God ropade städerskan och vinkade upp mot varandra Och så kastade hon bort cigarren, grep tag i kjolen med ena handen och gick ut genom grinden med stora steg. ”Det var bestämt herr Sventon”, utbrast fröken Fredrika sedan hon lugnat sig något. ”Jag vet att det var herr Sventon.” ”Han måste vara mycket skicklig”, sade fröken Sigrid. ”Jag känner mig mycket lugnare sedan han kommit.” ”Han är skicklig, kära du. När jag var i Stockholm hade han just omringat en pianostämmare. Det skulle aldrig Klang kunna göra. Sventon gick raka vägen till Stora Hotellet. Han gick fram till en liten bakdörr och kände på låset. Dörren var låst. Jag kunde just tänka mig det, mumlade han och tog upp en rostig säkerhetsnål som låg i sanden. Med den petade han upp låset. Löjligt, mumlade han och öppnade dörren. Han fortsatte upp för en trappa och kom in i en liten korridor. På vardera sidan om korridoren låg rummen. På vänstra sidan låg rum nummer 101 och på högra sidan låg rum nummer 102. Och fler rum fanns inte. Sventon knackade på försök på dörren till rum nummer 101. En röst svarade. Steg in!” Sventon öppnade dörren och såg framför sig en gammal dam som reste i ylletröjor. Hon sa det genast. ”Varför har fröken inte bytt vatten i karaffinen? ”Kommer strax!” sade Sventon och stängde dörren. Och så knackade han på dörren till rum nummer 102. Han tyckte sig höra ett dämpat samtal i rummet som genast upphörde när han knackade. Efter en liten stund öppnades dörren. Privatdetektiv Ture Sventon stod ansikte mot ansikte med den största och otrevligaste människa han någonsin sett. Hans ofantliga solbrända ansikte liknade en oxstek. Vad är det frågade om? Frågade oxen och tittade ner på Sventon som om Sventon varit en fluga som man helst borde schasa bort genast. Telefon, sade Sventon och pekade utåt korridoren. Telefon. Oxen blängde misstänksamt på städerskan och masade sig iväg. är Sventon smög sig genast in i nummer 102. Där fanns ingen människa. Han skulle just undersöka skrivbordslådan då han hörde ett svagt buller från garderoben. Raskt dök han under sängen, och det var det sista ögonblicket. Garderobsdörren öppnades och från sin plats under sängen såg Sventon ett par små, välpressade byxben gå över golvet och sätta sig på en stol vid fönstret. Till byxbenen hörde ett par små, välputsade blanka, spetsiga skor. Nu kom Oxen tillbaka. Sventon såg hans väldiga, bruna, dammiga skor. Det knakade i stolen då han satte sig. Det var inte alls telefon! sade oxen och det lät som ett jordskred när han talade. Ska resonera med städerskan vid tillfälle. Sväntan hörde hur en kork drogs ur en flaska och sedan hörde han hur det skvalade i två glas. Du vill inte ha en torr? sa en tunn gnällig röst och så bubblade det två gånger som när man häller vatten i två glas. Jag tycker inte om hallonsaft, sade oxen. Jag är hungrig. Hallonsaft i närande sade den gnälliga rösten förebrående. Hallonsaft innehåller massor av C-vitaminer. Jag vill ha rostbiff! sa oxen. Du ska få rostbiff. I natt. Så där vid midnattstiden ska vi knalla upp på berget och kvittera ut 3000 kronor. Sedan köper vi rostbiff. Det enda jag åt igår var några bullar som jag händelsevis kom över på Storgatan. Och så alltså sockerkaka. Ja, men det var väl gott? Jolmigt. Mjuk pepparkaka är mer mera smak på. Jag vill ha rostbiff! Du ska få rostbiff, lilla vän. Med lök och allting. Ja, men om det inte finns några pengar i eken då? Man kan väl inte vara utan rostbiff i hela sitt liv? Lugn, sa den gnälliga rösten och drack en klunk saft. Fröknarna Fredriksson är fina gamla människor som man kan lita på. Ja, men om! I så fall lånar vi den stora silverpokalen som vi såg genom fönstret. Också lite annat smått och gott. Vill du inte ha en tår till? Sventon hörde hur det skvalade i glasen. Säg stopp, sa den spräda gnälliga rösten. Stopp, kom det som en oskknall från oxen. Jag tycker inte om hallonsaft har sagt. Skål på dig, sa den spräda rösten. Idag har jag bara ätit några idiotiska, jollmiga semlor som jag hittade i en burk. Semlor som är så gott. Jag vill ha rostbiff! Du tänker inte på mig det minsta. Själv kanske du kan leva på hallonsaft hela sommaren, du som är så liten och ynklig. Var glad för det du. Glad kan du vara själv. Var det inte jag som bar in dig i en väska här på hotellet? Du skulle inte kunna reda dig utan mig. Själv sitter du bara i garderoben och håller bra. Hör på gubbelille, lilla, sa den sprädda gnälliga rösten. Om vi inte hittar några pengar i eken i natt, jag säger bara om, så går vi rakt in i Villa Fredriksro och hämtar pokalen. Det kan vi gott göra mitt på ljusa dagen. Låt oss säga klockan 9.30, fredag förmiddag. Glöm inte att ta med dig en säck. Fröknarna Fredriksson är fina och sympatiska människor. De skulle aldrig vända sig till polisen. Huvudsaken är att jag får rostbiff snart. Vill du ta ha en liten tår till? Nej tack du, det vill jag inte. Jag tycker inte om hallonsaft. I så fall kan du gå ut och skaffa en aftontidning så får vi se vad väderleksrapporten säger. Om det är risk för regn så tar jag med mig mitt paraply i natt så att jag inte förstör kläderna. Nu gick de små blanka spetsiga skorna tillbaka in i garderoben och de stora bruna dammiga skorna gick ut i rummet. Själv gick privatdetektiv Ture Sventon också ut i rummet. Han ös ett par gånger i korridoren, Så det var ganska dammigt under sängen. Kapitel 11 Vilken ek? Nu satt privatdetektiv T. Sventon vid det runda bordet på nedre verandan i Villa Fredriksro och spisade middag tillsammans med fröknarna Fredriksson och Kristina och Jan och Lisbet och Björn. Man åt inkokt braxen och blåbärspankaka. Det var som jag anade, sade T. Sventon. Det är inte Ville Vessla som har vit mössa. Herr Vessla menar, eller herr Sventon menar, undrade fröken Fredriksson oroligt. Det är precis som jag misstänkte från början. Vesslan sitter bara i en garderob och dricker hallonsaft. Det är därför ingen människa som ser honom. Man ser bara Oxen, men honom är det ingen som misstänker. Jag har alltid misstänkt Oxen, ropade Lisbeth som visst inte hade glömt hur oxen hade satt krokben för henne på Storgatan. ”Lisbet lilla”, sade fröken Sigrid. ”Jag har också alltid misstänkt oxen”, ropade Jan, som ännu hade en gasbinda kring benet. ”Jan lilla”, sade fröken Fredrika. ”I natt gäller det”, sade Sventon. ”I natt kommer både vässlan och Oxen att promenera till Midsommarberget för att hämta pengarna, och för min del tänker jag promenera till berget för att hämta vässlan och Oxen.” Alla slutade att äta. De tittade häpna på Sventon. En utmärkt pannkaka, det här, sade Sventon lugnt och tog sig ett stycke till. Men unga vänner, fortsatte han. Jag hoppas att ni vill följa med mig till Midsommarberget, när vi har ätit. Ni måste visa mig eken, så att jag hittar dit. Det är mycket enkelt. Det står på norra sluttningen av berget, förklarade fröken Sigrid. Det vet jag, för jag satt och stoppade strumpor där i förra veckan. Nej, kära lilla du, sade fröken Fredrika på södra sluttningen, det vet jag, därför att jag ställde mig under den där eken när det började störtregna en dag. Det har inte störtregnat i sommar, sade Lisbet. Det Lisbeth. Ditt var förra sommaren, lilla vän. Åt det där hållet har vi den gamla eken, sade fröken Fredrika och pekade. Nej då, åt det där hållet, hojtade Jan och pekade åt ett helt annat håll. Jag var inne i eken förra veckan, Jan hade ett gömställe i det gamla ihåliga trädet, där han hade gömt en indianbok, ett begagnat tuggummi och en blank, kolsvart klump, som han hade tagit tillvara har reparerat i gatan, och som kunde vara bra att ha. Så han visste mycket väl åt vilket håll eken fanns. Sällan! ropade Björn och pekade åt ett annat håll. Åt det där hållet! Jag klättrade upp i den för ett par dagar sedan, så det vet jag nog. Det får du INTE göra! sa tant Sigrid. Du kan slå dig, du kan så lätt ramla ner. ”Det gjorde jag också, men jag slog mig inte ett dugg”, försäkrade Björn, som var alldeles blå om läpparna av den goda blåbärspannkakan. Men nu var det Lisbeth och Kristinas tur. Båda två visste mycket väl åt vilket håll man skulle gå för att komma till den ihåliga eken. De hade lekt mamma, pappa och barn in i den eken så många gånger, så det var då ingen konst alls att peka ut åt vilket håll man skulle gå. Och det var ett alldeles nytt håll. Det visste man varken ut eller in. Sventon hade suttit tyst och tittat från den ena till den andra. En, två, tre, fyra, fem, sade han och räknade på fingrarna. Hur många ekar finns det? Nåja, sade han och torkade sig om munnen. Det blir det bäst när vi traskar upp på berget så får vi se. Tack för maten. Alla tackade för maten och torkade sig av munnen, men både Sventon och barnen var i alla fall blå om läpparna då det gick ut genom grinden. Nu skulle man snart få se vem som hade haft rätt. Nu skulle man få se var eken växte. De traskade omkring en lång stund på berget. De upptäckte att alla hade haft rätt. Där fanns inte mindre än fem stora, präktiga, ihåliga ekar. Vilken av de fem ekarna hade Wilhelm Wessla tänkt på när han skrev brevet? Hur skulle man kunna fånga honom om man inte visste det? Sventan hade tänkt ut en så bra plan. I en stort kuvert skulle han lägga, inte 3000 kronor, utan något annat värdefullt. Till exempel lite tidningspapper och så skulle han sätta fast kuvertet på eken med många häftstift. Den flygande mattan skulle han i förväg ha brett ut framför eken och medan vässlan och Oxen som bäst stod och förargade sig på alla häftstiften och försökte peta bort dem skulle han själv smyga fram, stryka med handen över fransen och säga “Till kontoret”. Och så skulle mattan lätt och ledigt flyga till Stockholm med de alla tre. I förväg skulle han också ha telefonerat till fröken Jansson, som skulle ordna med att polisen tog emot dem på kontoret. Fröken Jansson skulle också se till att tidningsmän och fotografer fanns till hands. Och nu var allt sammans förstört. Om man satte fast kuvertet på den ek som växte på norra sluttningen och bredde ut mattan framför den, så kunde man vara nästan säker på att vässlan och Oxen skulle sticka in huvudet och börja leta i den som växte på södra sluttningen. Inte kunde man då rusa dit med mattan högsta hugg och säga “Ett ögonblick här, vill herrarna vara så vänliga och stiga upp på den här lilla mattan ett slag?” Ture Sventon gick tyst. Han var försänkt i dystra tankar när han återvände till Fredriksro. Kristina och Jan och Lisbet och Björn visste inte riktigt vad det var fråga om, men de märkte nog att allt inte var som det skulle och alla fyra gick till så tysta som möjligt för att inte störa farbror Sventon. Privatdetektiven funderade och funderade. Om han inte hade varit en full så skicklig privatdetektiv som han var, så skulle han inte så fort ha kunnat hitta på ett nytt sätt att fånga väslan och Vesslans medhjälpare. Men Ture var kanske den skickligaste privatdetektiven i hela landet. Fast den ingen annan än han själv visste det. Och då var det ju inte så märkvärdigt att han hade tänkt ut en ny plan redan innan han hade hunnit tillbaka till den saffransgula villan. Sventon började redogöra för sin nya plan när de alla satt vid korgmöblerna i hallen och drack kaffe. Det finns fem ihåliga ekar på Midsommarberget. Hur ska man veta vilken ek Vesslan menar när han resonerar om skogens konung? Slarv. Det finns ju fem ihåliga kungar. Eller jag menar ekar. Nu måste vi hålla vakt vid varsin. Jag hoppas, mina unga vänner, att ni vill hjälpa mig. Björn och Kristina tyckte att det lät spännande, men Jan och Lisbeth tittade tyst på varandra. De hade träffat mannen med den vita mössan en gång och de visste inte om de hade lust att träffa honom en gång till. I synnerhet inte mitt i natten på Midsommarberget. Vad fröknarna Fredriksson beträffar blev de alldeles förskräckta. Men snälla herr Sventon! Utbrast fröken Sigrid. Det kan aldrig hända! Om den där stora otäcka karen upptäcker barnen så, nej, det kan aldrig hända att de får gå upp på berget i natt. Ingen kommer att upptäcka oss sade Sventon lugnt och lade en sockerbit i kaffet. Men varför? Därför att vi kommer att vara osynliga. Kapitel 12 På Midsommarberget Kvällen var målning och dyster. Det såg nästan ut som om det vackra sommarvädret vore slut. Klockan halv tolv var natten mycket mörkare än hade varit förut den sommaren. Alla husen och villorna i Lingonboda låg tysta och mörka. Bara i Fredriksro lyste det ännu ett fönster. På vägen upp till Midsommarberget syntes ingen människa. Därför mötte heller ingen den vandrade skogsdunge som i gåsmarsch tågade upp för berget. Först kom en enbuske, och efter enbusken kom två små syrener och två små granar. Det var privatdetektiv Ture Sventon och hans fyra medhjälpare som vandrade fram där i natten. Det var just Sventons fina idé det där, de båda gamla fröknarna hade hjälpt honom. De hade sytt fast syrenkvistar på flickornas klänningar och grankvistar på pojkarnas kostymer. Nu kunde man knappast se någon skillnad mellan en vanlig syren och Lisbet och Kristina. Och man kunde knappast se någon skillnad mellan en vanlig gran och Jan och Björn. Och Sventon själv såg precis ut som vilken tråkig enbuske som helst. Det vill säga så länge de rörde sig, så länge de traskade fram på vägen, kunde man ju misstänka att det var något särskilt med de där buskarna. I synnerhet med den första, som var på en hoprullad sak. Tydligen en matta. Men om de alla stod stilla bland buskar och träd och andades tyst, så kunde man vara säker på att ingen skulle lägga märke till dem. Och det var just vad man skulle göra. Man skulle hålla vakt vid varsin ek och när sedan vesslan och oxen dök upp för att hämta pengarna, så skulle den som höll vakt vid just den eken Herman uggla så snart Sventon hörde Ugglan skulle han springa dit och så skulle han försiktigt närma sig eken och rulla ut mattan bakom fötterna på de båda skurkarna, när de som bäst stod och sysslade med att peta bort häftstiften som kuvertet var fastsatt med. Och så snart de båda skurkarna klev på mattan skulle Enbusken stryka över mattans frans och säga ”Till kontoret”. Och då hade privatdetektiven T. Sventon från Stockholm fångat väslan och hans medhjälpare. Denna plan var så enkel och samtidigt så snillrik att sannoligen inte många privatdetektiver i landet hade kunnat tänka ut den. Ytterst få skulle ha kunnat det, kanske bara en enda. Ture gick just och tänkte på den saken medan han vandrade fram i den mörka, tysta skogen med sina unga medhjälpare efter sig. Start redan i morgon, skulle han vara den mest berömda privatdetektiven i landet. Enbuske löser Vesslans gåta. Otrolig bragd av T. Sventon i Lingomboda. Och så tänkte han på sin präktiga matta och han kände sig mycket belåten, fastän han hade råkat få några innan innanför skjortan som stack fruktansvärt. När man kommit upp på berget delade sig skaran. Var och en gick åt sitt håll och var och en hade ett stort kuvert och många häftstift med sig. Det var ruskigt att kliva in i eken och sätta fast kuvertet, för där inne var det alldeles mörkt och medan man sysslade med alla häftstiften tyckte man sig precis höra fotsteg utanför så det var skönt när det var färdigt och man fick gå och ställa sig bland några buskar ett stycke ifrån. Där stod man trygg, där kunde absolut ingen människa upptäcka en i mörkret. Och sedan var det bara att vänta. Det susade svagt i de höga trädkronorna. Långt, långt borta hörde man ett tåg rassla, men annars hördes inte ett ljud. Man kunde bara otydligt urskilja trädstammarna omkring sig, men om man tittade uppåt såg man grenarna teckna sig mot den grå himlen. Jan stod just och tänkte på att det hade varit säkrast att plocka bort indianboken, tuggummit och den blanka, svarta klumpen från eken. Om vässlan och Oxen fick syn på de där sakerna skulle det säkert inte dra sig för att stjäla dem. Han var på vippen att rusa fram till eken när han hörde fotsteg bakom sig. Och nu var det ingen inbildning. Två skuggor, en mycket stor och en ovanligt liten skugga, passerade förbi honom på bara några meters avstånd. Den stora skuggan flåsade och stånkade. Han var tydligen anford, men den lilla gick lätt och tyst. Det gick fram till eken och Jan såg en liten ljuslåga blänka till. Det var väslan som dragit eld på en tändsticka. De letade efter kuvertet och nu var tiden inne för Jan att härma en uggla. Whit, whit! De båda figurerna av eken stod tysta och lyssnade, men snart drog det eld på ännu en tändsticka och en av dem klev in i det stora ihåliga trädet. Privatdetektiv T. Sventon sprang över Midsommarberget. Det var inte så lätt att springa på Midsommarberget, för marken där var ganska stenig och ojämn. Och om man dessutom har en enbusk kostym på sig och en matta under armen är det ändå mycket svårare. Sventon snubblade och stapplade och de vassa barren stacks överallt. Nu hade han fått barr i byxorna också. Jan, som ivrigt stod och väntade, såg honom äntligen komma. Enbusken saktade farten och närmade sig eken försiktigt, med ett steg i taget. Och då kände Jan sig mycket lugnare, för han tyckte inte riktigt om att stå där ensam, Fasten han var osynlig. Både vässlan och oxen hade krabblat sig in i eken, och det var därför en lätt sak för Sventon att rulla ut mattan på marken bakom dem. När det kröp ut ur eken måste de kliva rakt på mattan. Själv ställde sig Sventon vid fransen och ansträngde sig för att likna en enbuske så mycket som möjligt. Han grep hårt om sin pistol i fickan. Ture Sventon var beredd på allt. In i eken arbetade Oxen med häftstiften allt vad han kunde. Han bräckte den ena nagen efter den andra, tills västland lugnt drog upp sin lilla pennkniv i fickan. ”Tänk om det kommer någon!”, flåsade Oxen. ”Ja, det här är nog en omtyckt promenadplats om nätterna. Här blir man nog snart en trafik, ska du se sade väslan retligt och petade elegant bort det ena häftstiftet efter det andra. Tror du? sade Oxen och såg sig omkring i mörkret. Han begrep aldrig när väslan skämtade. Han sög på fingertopparna som gjorde ont. Du! väste han mellan tänderna. Det där gamla fröknarna har satt fast kuvertet med 7000 häftstift bara för att det ska ta tid. Bara för att få oss fast. Här kan finnas fullt av poliser och detektiver runt omkring tog grep hårdare om sin tjänstepistol. Ser du någon? frågade Vesslan lugnt och petade bort det i näst sista häftstiftet. Det kan väl inte göra när det är så mörkt. Jag kan knappast se mig själv. grymtade oxen. Då kan nog ingen annan se dig heller, min lilla gubbe. Oxen stönade och sög på fingrarna. Det är bara ett häftstift kvar. Sen har vi pengarna här, sade Ville Vessla och Knös. Han led varje sommar av en svårartad hösnuva. Vilket vill du helst ha imorgon? Rostbiff eller lite god rabarberkräm? Rostbiff! Sade oxen genast. Men så kom han att tänka på att Ville västra kanske bara skojade. Och då blev han arg, för han tyckte inte om att man skojade om mat. Han klev ut ur eken och satte sig på marken. Han svettades. Han tog av sig sin rock och pustade. Ture stod beredd att försiktigt stryka över fransen och säga till kontoret så snart den andra också kom ut ur eken. där ja! sade Vesslan. Nu så! Han hoppade vikt ned på mattan med ett stort kuvert i handen. Båda var mycket ivriga att undersöka innehållet i kuvertet och Oxen slängde ifrån sig sin rock. Den föll rakt ned på en enbuske. Sventon märkte bara att något mjukt föll över hans huvud och så blev det alldeles becksvart. Nu kunde han inte göra någonting annat än att stå alldeles stilla. Väslan sprättade upp kuvertet med sin pennkniv. Oxen stödde sig med ena handen mot enbusken och torkade sig i pannan med den andra. Han svettades av oro. Jag är säker på att det finns någon detektiv i närheten. sa han. Nu hade väslan upptäckt vad kuvertet innehöll. Han höll ett gammalt tidningspapper i handen som han lyste på med en tändsticka. På så sätt! Väste han mellan tänderna. Det var väl det jag visste. Du pratar om rostbiff du! Kom det från oxen. Fick du rabarber? Frågade vässlan med låg och hotfull röst. Han var så förbittrad att han knappast kunde få fram orden och då visste oxen att det nästan var säkrast att vara tyst. I morgon går vi till Fredriksro och lånar pokalen och lite annat smått och gott. Halv tio? Precis. Försov dig inte. Ta med dig en säck. Oxen ryckte till sin rock och satte den på sig. Nu eller aldrig. Ture Sventon böjde sig raskt ned- strök över fransen och sa det just när väslan ös ”Till kontoret!” Mattan rörde sig inte ur fläcken. Vesslan och oxen försvann under vresig tystnad mellan träden. Kapitel 13 Återkomsten från berget Om någon så här mitt i natten hade passerat förbi Fredriksro så skulle han först ha trott att den saffransgula villan sov den som alla de andra villorna i Lingonboda. Men sedan hade han kanske upptäckt att det lyste ett av fönstren, en liten ljusstrimma nedanför rullgardinen. Antag att den där människan som händelsevis gick förbi mitt i natten var en ovanligt nyfiken människa. Han kanske gick in genom grinden, fast han inte hade ett dugg där att göra, och fortsatte fram till fönstret där det lyste, fönstret ovanför Reserrabatten. Och om han hade varit så ofin att han av ren nyfikenhet hade ställt sig i Rizera-rabatten och kikat in genom springan för att få reda på varför man i all sin dag inte hade gått och lagt sig i Fredriksro, den klockan var så mycket. Ja, då hade han fått se två gamla vithåriga fröknar med papillotter i håret sitta i korgsoffan under vapensamlingen. Och den som händelsevis aldrig sett mannen i vita mössan och aldrig hört talas om namnet Vessla och inte visste att Detektiv Sventon var på Midsommarberget med fyra unga medhjälpare. Han måste undra varför i all världen de båda gamla damerna inte lika gärna gick och lade sig när klockan var så mycket. Den nyfikna främlingen kunde inte veta att de satt uppe och väntade på att två små syrener och två små granar skulle återvända från berget. Varför kom de aldrig? Varför dröjde de så länge? De satt i båda gamla tyst och lyssnade. Inte ett ljud hördes utifrån. De hörde bara knastrandet och knakandet i korgsoffan som de själva satt i. Sitt stilla ett tag, kära du, sade fröken Sigrid. Jag kan inte höra någonting om du sitter och prasslar. Det är inte jag som prasslar, kära du. Jag sitter alldeles stilla. De båda reste sig upp. Det gick inte så bra att sitta och lyssna för soffan knastrade och prasslade bara man andades. Den fortsatte att knastra och knäppa en liten stund på egen hand Medan när den krastrat färdigt sade fröken Fredrika. Var det alldeles tyst nu. Hon höll för säkerhets skull upp ett finger i luften och det stod båda tysta och lyssnade, men kunde inte höra ett ljud. Du ska se att vi har våra små granar och sirener här vilket ögonblick som helst. Fortsatte fröken Fredrika. Tror du det, kära Fredrika? Jag vet det, kära du. Säkert är herr Sventa redan på väg till Stockholm med det där borde otäcka människorna. Han skulle ta mattan, sa han, inte nattåget. Och sedan behöver vi aldrig mera se den där hemska vita mössan utanför häcken, utbrast fröken Sigrid. Aldrig mera, sade fröken Fredrika. Men hur det nu var, så suckade fröken Sigrid igen. Och då suckade fröken Fredrika också. Och sedan stod det tyst och lyssnade. Allt vad de kunde höra, när de riktigt ansträngde sig att lyssna, var det vemodiga suset i grantopparna. Om den nyfikna främlingen hade varit så till den grad ofin att han hade stått och lyssnat till allt det där och kanske till råga på allt trampat ner i sedan, så skulle han nu ha fått se någonting mycket sällsynt. En vandrande träddunge. Där kom en enbuske, två granar och två syrener vandrande över sandgången i den dunkla sommarnatten. Enbusken bar en hoprullad matta. Hela den vandrade dungen togade rakt in i Villa Fredriksro. Den nyfikna främlingen skulle kanske ha rivit sig bakom örat och kikat extra skarpt genom springan för att få reda på vad detta betydde. Som tur var fanns det ingen så nyfiken människa i Lingonboda. Där brukade man på sin höjd gå ner till sextåget och titta på de resande, eller promenera fram och tillbaka på Stora Gatan om söndagarna. Men man brukade aldrig någonsin ställa sig utanför saffransgula villor och lyssna. Och det var väl för väl, för båda de gamla fröknarna tyckte särskilt mycket om Reseda och förresten tyckte det inte om att någon främmande människa såg dem när de hade fullt av pappeljotter på huvudet. Så det var väl det också. ”Men kära barn”, sade tant Fredrika och tant Sigrid och tog alla fyra buskarna i famn på en gång. Sedan kom det plötsligt att tänka på det besynnerliga i att enbusken Sventon hade kommit tillbaka till ro. ”Varför var han inte på väg till Stockholm nu med de båda skurkarna? Vad har det hänt?”, frågade de. Jan och Lisbeth och Björn och Kristina skulle just börja en väldig redogörelse då privatdetektiven avbröt dem. Tack för hjälpen, ni har varit duktiga. Nu går ni och lägger er. Ja, det hjälpte inte. Det måste knalla iväg upp och lägga sig. Snälla farbror Sventon! ropade Kristina i trappan. Kan vi inte få vara träd i morgon också? Och nöp sina syrenblad. Farbror Sventon! hojtade Jan. Jag är väl fin på att vara gran? Tillsängs, hängs! smattrade Sventon med sådant eftertryck att de alla försvann upp för trappan. Att Sventon talade med en sådan röst berodde inte på att han hade fullt av vassa enbariner för skjortan. Nej, han var den enda som riktigt visste vilken oerhörd fara man nu svävade i. När Mattan inte ville flyga skulle det bli omöjligt att fånga Vesslan. Det hade ingen lyckats med. De snälla gamla fröknarna skulle ständigt få gå i fruktan för Ville vässla. Vilka katastrofer som helst kunde inträffa. Sventon, skulle det säga. Ja, han hade nog goda semlor med sig för all del, men inte var han någon vidare duktig privatdetektiv inte. När Lisbeth och Jan och Kristina och Björn äntligen kommit i säng och somnat återvände de båda oroliga gamla fröknarna till Sventon som otåligt gick av och an ner i hallen i sin kostym. Mattan vill inte flyga! Den fungerar inte. Väslan och Oxen går lösa.” Fröknarna tittade förfärade på den hoprullade mattan som låg vid dörren. ”De där arabiska mattorna kan nog vara slitstarka och bra på många sätt, men felet är att man inte kan lita på dem”, sade Sventon. ”Åh”, suckade både fröken Fredrik och fröken Sigrid. De var nästan gråtfärdiga, de hade väntat sig så mycket av den underbara mattan. Jag hade så säkert trott att Sventon skulle vara på väg till Stockholm med de båda skurkarna. Han borde ha varit någonstans över småländska höglandet vid det här laget. Fröken Fredrika tittade plötsligt mera uppmärksamt på mattan. Hon reste sig och gick bort till dörren. Hon rullade ut den och tittade på den. Fröken Sigrid gick också bort och tittade riktigt noga på den. Sedan tittade på varandra. Men snälla herr Sventon, detta är ju vår gamla tamburmatta! såg det slutligen fröken Sigrid. Kapitel 14 Sventon kan lita på sin matta. Vad sa? Tamburmatta? kom det som ett pistolskott från Sventon. Han sprang fram till mattan och stirrade på den. Var snäll och tänd mera ljus här! Fröknarna tände alla lampor som fanns i hallen och Sventon såg nu tydligt att den matta som låg utbredd framför honom inte var hans Fast den mönstret var snarlikt. För säkerhets skull böjde han sig ner och luktade på den. Nej, inte den ringaste kameldoft. Hur hänger här ihop? frågade han och rynkade ögonbrynen. Jag lade min matta här, just här. Han pekade på golvet. Vem har tagit den? Det blev alldeles tyst i rummet. Sventon tittade från den ena till den andra. Nu förstår jag, utbrast fröken Fredrika plötsligt. Nu förstår jag allt sammans. Vi har just haft städdag idag och antagligen har det blivit någon förväxling. Vi har antagligen hängt ut herr Sventons matta till vädring istället för tamburmattan. Vädring! frågade Sventon häpen och kliade sig på ryggen. Ja, sa det fröken Sigrid. Vi brukar alltid vädra våra mattor på torsdagarna. Jag är nästan säker på att den hänger på piskställningen ute i trädgården. Sventon störtade på dörren och sprang ut i den dunkla sommarnatten, som redan börjat ljusna. Bakom villan fanns mycket riktigt en ställning att hänga mattor över när man skulle piska dem om torsdagarna, och redan på avstånd kunde han urskilja en matta som sakta svängde fram och åter för den svaga, nattliga vinden. Och redan på avstånd kände han kameldoften. Han ryckte till sig mattan och förde den till näsan. Ja, den hade en betryggande kamellukt. Den luktade som minst hundra gamla hedliga kameler. Hans matta. Han förstod nu mycket väl varför hans vän Omar hade något vemodigt och längtansfullt i blicken så snart talet föll på hans arabiska hemland och kameler och allt det där. Vem som helst skulle bli rörd för mindre. För säkerhets skull flög Sventon runt huset ett varv. Och det var inget fel på mattan. Han rullade ihop mattan och tog den med sig in. Och nu visade det sig riktigt vilken skicklig privatdetektiv Sventon i alla fall var redan innan han hade hunnit in i hallen hade han gjort upp en ny, ofelbar plan att fånga väslan och Oxen. Väslan fast i Lingonboda köping. Fantastisk förbrytarejakt av T Sventon från Stockholm. Han redogjorde för sin nya plan. Vi har trampat i ett getingbo, började han. Nu är väslan och Oxen arga som bin. Klockan halv tio på slaget har vi dem här. Det kommer för att ta stora jubileumspokalen. Eller stora jubelkalle, som våra unga vänner säger. Men det spelar ingen roll. När de kommer tar jag dem genast med mig på mattan och flyger dem direkt till Stockholm. Men snälla här, Sventon, hur ska det gå till? Det är enkelt. Jag lägger mattan på sandplanen här utanför. När vässlan och Oxen kommer går de genast rakt fram till mattan och så snart jag har dem ombord startar jag mattan och flyger till Stockholm. Ja, men snälla här, Sventon, inte är det väl så säkert att de där båda förbrytarna alldeles av sig själv går fram till mattan och stiger upp på den? Varför skulle de göra det? Det är så gränslöst enkelt. Stora jubileumspokalen kommer att stå mitt på mattan. Åh! Oh, men kommer det att försöka ta den om herr Sventon själv sitter på mattan? Jag kommer att vara förklädd till en tioårspojke i en vit sjömanskostym, så jag har ingenting att vara rädd för. Det är så enkelt, sa sade Sventon. Han såg ut som en belåten hök. Vill fröknarna vara snälla och telefonera till mitt kontor så snart ni ser att jag har startat? Meddela fröken Jansson att jag är på väg till kontoret med Vesslan och Oxen. Be henne se till att det finns ett halvt dussing polisen. också tidningsmän. Hon måste se till att det finns mycket tidningsmän när vi kommer fram på eftermiddagen. Också fotografer, glöm inte fotografer för all del. Vi ska säga allt det där till fröken Jansson, sade fröken Fredrika. Natten hade varit ansträngande och de var alla trötta. Sov gott herr Sventon, sade de båda fröknarna och gick upp till sig. Tack samma, sa det privatdetektiv Ture Sventon och gäspade. Han gick ut på fastubron och tog av sig sin kostym för att inte bara ner för mycket inomhus. Därefter rullade han ut den flygande mattan på golvet i hallen, lade sin pitol i temmelburken, kastade sig raklång på mattan och föll strax i en djup, stärkande sömn. Kapitel 15 Vässlarna och Oxen i fröknarnas trädgård Klockan var nio och dagen var lika solig som alla andra dagar den sommaren. I Villa Fredriksros trädgård lekte barnen som vanligt. Det såg till och med ut som att det fanns fler barn än vanligt. Om man ställde sig vid grinden och räknade igenom dem riktigt noga så märkte man att det idag var fem istället för fyra. Den där pojken i vit skrynklig sjömanskostym hade man bestämt inte sett förut. Han som var något större än de andra och som hade en mössa som det stod Kungliga Flottan på. Ture Sventon övade sig. Han var en mycket noggrann privatdetektiv. Och om han var förklädd till pojke så ville han också öva sig att leka och springa som en pojke så att ingen skulle se den ringaste skillnad mellan honom och Jan och Björn. Därför sprang han nu runt en rabatt med ett rullband framför sig. Och sedan lekte han Sistan med de andra och så klättrade han på brandstegen och så hoppade han bock slag över Jan. Sedan satte han sig i bersån och vilade sig och tände en stor cigarr. Han såg på klockan. Hon var tio minuter över nio. Nu var tiden snart innan att rulla ut flygande mattan på samgången. På mattan skulle han placera hela sin packning så att allt var klart för flygturen till Stockholm. Säcken, Primusköket, kaffepannan, temmelburken och kvällskikaren. I sista ögonblicket skulle han ta ut stora jubileumspokalen och ställa den på mattan så att den blänkte i solskenet och syntes på långt håll. Sådana människor som västern och Oxen dras alltid till silverpokaler, ungefär som flugor dras till sockerbitar, det visste han. Sventon tog en överblick över trädgården. Kristina och Jan och Lisbet och Björn hade krupit ner i en grön tunna som stod i husknuten så att bara deras huvuden syntes. Farbror Sventon! ropade det. Vi leker skeppsbruta! Det tyckte att Ture Sventon var den trevligaste farbror de någonsin träffat. Ingen annan hittade på så trevliga lekar. Man fick klä ut sig till gran och syren och vandra upp på Midsommarberget mitt i natten. Någonting hälften så spännande skulle ingen annan människa kunna hitta på. Nu hade han själv klätt ut sig till pojke och det skulle heller ingen annan kunna hitta på. Titta bra! ropade Sventon där han satt och rökte i bersån. Men så snart jag blåser i min visselpipa springer ni in. Kom ihåg det! Ingen människa får vara i trädgården så snart jag blåst i visselpipan. Nu var det tid att lägga ut mattan på sandgången. Han gjorde så, och för säkerhets skull böjde han sig ned och luktade på den. Och han kände en fullt betryggande kameldoft. Packningarna hade han ordentligt i en hög. I temmelburken fanns reskost, det fanns bullar från Larssons konditori, i Lingonboda bakades ju inga temlor. Löjligt. När allt var färdigt gick han fram till grinden och tittade åt alla håll. Ingen syntes till, men det var nog tid för barnen att gå in nu, så han blåste i sin visselpipa. Sedan satte han sig i en bersån och rökte. Därifrån hade han utsikt över villans ingång. Han stack handen i fickan för att känna efter att han hade pistolen på sig. Ingen människa vågade resa obeväpnad på en flygande matta tillsammans med Västland och Oxen. Den fanns inte i fickan. Var har jag min pitol, tänkte han. På hallbordet? Just som han reste sig för att gå in efter pistolen hörde han hur det prasslade i löven och när han vände på huvudet såg han oxens otympliga huvud sticka fram mellan buskarna. I nästa ögonblick stod oxen i öppningen till person. Han såg större ut än någonsin och Sventan såg mindre ut än någonsin i sin lilla sjömanskostym. Oxen hade en tom säck över axeln. Vet din mamma av vad du röker? frågade Oxen med sin grötiga röst. Sventon kastade bort cigarren. Nej, sa han. Det är ingen hemma. Jag är alldeles ensam, På så sätt, sade Oxen och gapade. På så sätt? sade han ännu en gång och nu såg han riktigt belåten ut. Han visslade gällt ett par gånger och då visade sig plötsligt en liten spänstig man i en mörkblå, välpressad kostym och små, spetsiga skor. Det var omöjligt att säga varifrån han kom. Han bara dök upp, som om han hade trollats fram ur luften. Grabben här säger att han är ensam hemma, sade oxen. Vässlan visslade belåtet mellan framtänderna. Och fint väder är det också, sade han. Och så nös han ett par gånger. Ture Sventon dök blixtsnabbt ut ur person. Han sprang för att hämta stora jubileumspokalen. Eftersom ingen människa var hemma Tänkte Vesslan och Oxen gå rakt in och utan vidare kronbukten plocka säcken full. Lugnare och bättre arbetsförhållanden kunde man inte ha. De båda tvärstannade när de plötsligt mötte grabben i vita kostymen. Han kom springandes med den stora pokalen i famnen. Hör du, min gubbe lilla! Började Vesslan. Men Sventon stannade inte. Han sprang bort till mattan. Mitt på mattan stod nu den gröna tunnan. Välsignade unga, tänkte Sventon. Varför har de satt tunna på mattan? Det kunde nu inte hjälpas. Han satte sig vid fransen och höll ett fast grepp i pokalen. Allt gick efter beräkning. Eftersom både väslan och Oxen tyckte så mycket om silverpokaler var det hack i häl efter honom. Så snart de var ombord på mattan strök Sventon med handen över fransen och sade Till kontoret. Som lyft av osynliga händer höjde sig mattan i luften och seglade bort med Sventon, Vesslan, Oxen, Silverpokalen och den stora gröna tunnan. På övre verandan skymtade de båda gamla fröknarnas vithåliga huvuden. De vinkade åt Sventon och ropade något genom ett öppet fönster, men det var redan för sent att höra vad de sade. Privatdetektiv Ture Sventon lämnade Lingonboda. Kapitel 16 En farlig flygtur Väslan och Oxen satt alldeles för stummare på mattan. De tittade över kanten, men det var redan alldeles för sent att hoppa av. Vässlan och Oxen var fast. Ture Sventon hade inte bara haft goda semlor med sig till Lingonboda, han var också en skicklig privatdetektiv. Kanske den skickligaste i landet. Men han visste att flygturen skulle bli farlig. Han hade inte sin pålitliga tjänstepistol i fickan. Han hade inte kunnat hitta den. Han vinkade en sista gång åt Villa ro. Mattan avlägsnade sig raskt från Lingonboda. Då stack plötsligt fyra huvuden upp i tunnan. Sventon, Vesslan och Oxen stelade häpna på de fyra glada ansikterna. Vad gör ni här? Frågade Sventon med smattrande röst. Vi flyger! Skrek Lisbeth. Kan vi inte få flyga alla dagar, snälla farbror Sventon? Bad Kristina. Vi är redan högre upp än granarna kommer det från Jan. Titta en sån liten lilleputsvilla Fredriksro är. Den är inte större än farbror Sventons temmelburk. Vem har lovat er att gömma er i tunnan? Vi lekte ju skeppsbrutna. Vem har lovat er att sätta tunnan på mattan? Sventon lät mycket bitter. Vi lekte att vi hade landat på en obebodd ö. Nu först upptäckte Jan och Lisbet och Björn och Kristina de två som satt ute vid ena kanten av mattan. En av dem kände de genast igen, mannen i vita mössan. Det blev med ens tysta. Det tyckte inte att flygturen var riktigt lika rolig längre. Sventon tittade sig förtvivlad omkring. Redan låg Lingonboda Köping långt i fjärran. Han tänkte först vända om till Fredriksro. Han vågade inte låta Lisbeth och Björn och Jan och Kristina följa med på denna ytterst farliga resa. Men å andra sidan vågade han inte heller låta mattan vända och gå ner i trädgården igen. Det vore detsamma som att låta väslan och Oxen slippa undan. Det hade börjat blåsa ganska kraftigt, men det var medvind och därför kände man inte blåsten i minsta. Det gick undan med fart. Skogar, sjöar och åkrar gled förbi och här och var låg händelsevis små samhällen med små utströdda leksakshus. Väslan och Oxen hade börjat hämta sig från den första förskräckelsen. Nu började det tala dämpat med varandra. Vi är på en flygande matta. Förklarade Oxen. Vesslan iddes inte svara. Men det finns inga flygande mattor. Fortsatte Oxen. Jag märker det. Kom det snäsigt från väslan. Jag hörde att den där vitklädda grabben sa till kontoret när vi startade. Jag vill inte flyga rakt in i ett kontor. Inte jag heller. Fnyste väslan. Kontorslivet har aldrig varit något för mig. Kanske vi flyger rakt in i ett poliskontor? Undrade Oxen och tittade frågan på väslan som inte brydde sig om att svara. Det är så irriterande med alla skrivmaskinerna på ett kontor. Ja, och poliserna sen. Om det inte är ett poliskontor. det väslan hånfullt. Tyst nu så jag får tänka. När han hade tänkt en stund så han fundersamt. Vi kan inte ändra mattans kurs. Nä, och inte vår egen heller, sade Oxen bekymrad. Håll mun, Oxe! sade väslan. Han hade alltid svårt att tänka när Oxen pratade. Sventon iakttog dem vaksamt. Han kunde inte höra allt vad de sade, men han visste att det gällde att vara på sin vakt. Man kunde vänta sig vad som helst. Hör du, Oxe? sade väslan dämpat. Hur startade vi? När jag tänker på saken så tyckte jag precis att den där pojkslingen strök med handen över mattan och så till kontoret. Det märkte jag inte särskilt att han gjorde. Men jag märkte det. Vi ska pröva om vi inte kan ändra kursen i alla fall. Vad då? Vi går ner i Mjölby. Det tar en lugn och säker plats. Vesslan som inte känner till att man måste stryka med handen över fransen strök med handen över själva mattan och väste mellan tänderna. “Mjölby!” Mattan ändrade inte sin kurs till allra minsta. “Du ska ju prata så det hörs! Du sitter ju bara där och mumlar!” grymtade oxen. Han röt. “Mjölby!” Och så daskade han till mattan så att dammet yde. Men mattan brydde sig inte det minsta om Mjölby. Den fortsatte obevekligt rakt fram. Nu flög man så högt upp i den klara luften att marken nästan såg ut som en karta. Här i bor en Roxen och Glan! ropade Kristina ivrigt och pekade. Och mycket riktigt, man kände verkligen igen de tre sjöarna från kartboken. Ifall man läste den ordentligt. Det klokaste vi kan göra är att vräka ungarna över bord. viskade Vesslan till Oxen som lutade sig närmare för att höra. Om vi bara är ensamma så gör det alldeles detsamma var vi landar. Om vi landar hos polisen då? undrade Oxen. Spelar ingen roll, ingen känner oss. Ingen kan bevisa något bara vi är ensamma. Viskade vässlan i örat på Och Oxe, stoppa ner den där vitklädda lymmen i tunnan. Och så vräker vi hela klabbet över bord. Han lutade sig fram och tittade över kanten. Man flög just över en sjö. Det var Glan, men det visste inte vässlan, För han hade aldrig läst sina geografilexor ordentligt. Raska på nu! Vi vräker tunnan över bord här. Den flyter nog i land någonstans. Det är ingen fara med ungarna. Sventon, som hela tiden suttit på helspänn, lyckades uppfatta att man tänkte vräka tunnan över bord. Oxen reste sig upp och kom ett steg närmare. Sventon reste sig också. Här vräks ingenting över bord. Tunnan sparar vi! Den kan vara bra att ha! sade Sventon. Och ur sin vita sjömansblus drog han fram en fruktansvärd sak. Den stora ryttarpistolen! När han inte kunde hitta sin tjänstepistol i hallen hade han i brådska ryckt till sig det första vapen som han fick tag på. Oxen tvekade när han såg den dubbelpipiga pistolen riktad mot sig. Äsch! skrek Vessla med sin gnälliga röst. Är du rädd för grabben? Det är bara en leksakspistol som man har fått i julklapp. Gå på! Räck tunnan i sjön! Oxen makade sig närmare. Lisbeth och Jan och Björn och Kristina hade krypit ner i tunnan. De vågade inte sticka upp sina huvuden ovanför kanten. Oxen vill kasta oss i glan! sade Kristina med gråten i halsen. Sällan, farbror Sventon är ju här. Han fixar saken, sade Jan. Men det verkade nästan som han hade något i halsen han också. Han kan inte göra någonting alls, för oxen är tusen gånger starkare, viskade Lisbet som hade en tår i vänstra ögat. Lipa inte Lisan, sade Jan. Men om han noga såg efter så hade han själv en tår i högra ögat. Detta var det svåraste som Ture Sventon hade varit med om. Kanske ingen privatdetektiv på jorden hade varit med om någonting värre. Oxen hade jättekrafter. Vem kunde hindra honom från att ta första bästa privatdetektiv i nackskinnet och stoppa ner honom i tunnan och vräka hela tunnan i sjön? Den hemska sanningen var att när mattan svävade fram mellan himmel och jord kunde Oxen göra precis vad han ville. Eller vad Ville väsla ville. Och det var nästan ändå värre. Sventon stod och fingrade på den gamla vackra ryttarpistolen. Han märkte att den inte skrämde Oxen. Och det kunde inget undra på. Låt vara att det gamla vapnet var vackert. Det hade pärlemorinläggningar på kolven och allting. Men pärlemor skrämmer väl ingen vettig människa? Nu grep Oxen tag i Sventon. Han fattade sin kolossala hand om Sventons vänstra arm och höll honom som i ett skruvstäd. I detta ögonblick visade Sventon äntligen sin rådighet. ”Höll på båda två!” ropade han. ”Ni kan inte ändra mattans kurs!” Men det kan jag Oxen blängde obeslutsamt på honom Vänta ett tag! pep Westland. Vad säger han? Jag säger att jag när som helst kan ändra kursen Om ni uppför er städat båda två Så kan det hända att jag låter mattan gå ner på ett lugnt ställe Nu blev det tyst Man hörde bara det svaga susande ljud som alltid hörs på en flygande arabisk matta Kan du gå ner i Mjölby då? skrek vässlan från sin plats på andra änden av mattan. Mjölby! Inte för att jag tycker att Mjölby är någon särskilt genomrolig plats, men varför skulle jag inte kunna gå ner i Mjölby? Gör det då, och babbla mindre! Rör inte tunnan då! Och inte mig heller! Kom hit, Oxe! Vi går ner i Mjölby istället! Oxen släppte Sventons arm, och det kändes mycket skönt. Ture Sventon, som de senaste dagarna hade drömt om härliga tidningsrubriker, såg nu samma rubriker försvinna i tomma intet. Så snart man landat i Mjölby skulle Oxen och vässlan försvinna. Försvinna som det alltid gjort. Det såg verkligen ut som om ingen människa på jorden skulle kunna gripa dem. Men om man får välja mellan att kastas ner i Boren, Roxen eller Glan och att landa i Mjölby, då väljer man i alla fall hellre Mjölby. Kör direkt till Mjölby! Skrek Vesslan. Säg åt den här oxen att sätta sig! Han skymmer utsikten! Kom hit och sätt dig! skrek väslan som blev allt ivrigare att komma till Mjölby. Oxen mumlade någonting och masade sig bort till sin plats. Han tyckte att det skulle ha varit så trevligt att kasta tunnan i sjön. Han kände att han behövde få användning för sina muskler. Och inte hade det gjort ungarna något, de skulle säkert ha flyttit till land. Så snart oxen hade satt sig strök Sventon med handen över fransen och det, Mjölby. Han tyckte ordet lät mycket dystert. Mattan ändrade genast riktning. Den gjorde en skarp gir åt vänster. Nu reste man spikrakt till Mjölby. Och Sventon hade misslyckats. I Mjölby hade man ingenting att göra. Sventon satt och fingrade på den tunga ryttarpistolen. Han suckade. Mjölby kan nog vara en bra plats på många sätt. Viktig järnvägsknut och det ena med det andra. Men i Mjölby hade han i alla fall ingenting att göra. Allt hade varit förgäves. Sventon fingrade för förargad på den dubbelpipiga, kejserliga pistolen. Bäst som han fingrade på den råkade han trycka pekfingret mot avtryckaren. Pistolen var laddad. Kapitel 17 Mattan anlände till Stockholm Pistolen var så laddad som den någonsin kunde bli. Den hade varit laddad ända sedan 30-åriga krigets dagar utan att någon människa anat det. Skottet gick av. Det blev den mest öronbedövande knall. Det fanns ingen som på sin tid laddade pistolen grundligare än fröknarna Fredrikssons förfader, Fredrik Fredriksson, det Smålands ryttare. Han brukade kallas Dunderladdaren av sina kamrater. Det smals att det var nästan någonting otroligt. Sju kråkor och två andra, något större fåglar föll ner döda och på stranden av Glan där djupt nedanför lyfte en svärm skator, ett helt moln av skator från ett klarbärsträd där de just satt och åt lunch. Sventon blev alldeles svart i ansiktet av krutrök. Röken bollmade ur ena pipan. Dunderladdaren hade som vanligt gjort sin sak ordentligt. Väslan och Oxen satt förstummade. Väslan hade blivit svart på näsan av krutröken och Oxen gnuggade sig i ögonen som började svida. Skottet hade gått strax ovanför deras huvuden, men ingen på mattan hade blivit skadad. Sventon torkade sig ansiktet med blusärmen, som blev alldeles svart. Så lyfte han den dubbelpipiga mot väslan och Oxen och sa det Jag har ett skott kvar. Sedan strök han raskt med handen över fransen och sade Till kontoret! och återändrade den trogna kameldoftade mattan sin kurs. Man flög nu rakt till Stockholm, till privatdetektiv T. Sventons kontor på Drottninggatan. ”Hoppas bara den andra pitolpipan är laddad”, sade Sventon för sig själv. Det gamla 1600-talsvapnen är i alla fall betydligt underskattade nu för tiden. Han började återfå sitt goda humör. ”Hallå där i tunnan!”, ropade han. ”Kom upp och få lite frisk luft!” Fyra huvuden stack försiktigt upp ovanför tunnans kant. Vad säger ni om lite kaffe nu? Och en bulle från Larssons? Hitt med kaffe! Sade också genast. Och bullar! Tyst sa Sade Sventon. Om Lisbeth gör det i ordning kaffepannan, så kan Jan tända primusköket. Lisbeth och Jan kryp upp i tunnan. De tittade sig försiktigt omkring, och det var nog lite bleka under solbrännan, men när de märkte att farbror Sventon var så glad som helst så brydde de sig inte om att vara rädda längre. Snart susade Primusköket hemtrevligt och en härlig kaffedoft blandades med kameldoften. Sventon satt med Kristina och Jan och Lisbet och Björn bredvid sig och drack kaffe och åt bullar från Larssons bageri i lingomboda, eftersom temlor inte bakades. Löjligt! Han hade pistolen i knät och höll hela tiden ett vaksamt öga på Vesslan och Oxen. Vad skulle herrarna säga om en torr kaffe? frågade han när han hade druckit färdigt. Prata mindre! sade oxen och slickade sig av munnen. Mera kaffe och mindre prat! Oxen fick kaffe och bullar. Han hällde i sig kaffet och sade att det var svagt. Bullarna svalde han i en munspit. Väslan ville ingenting ha. Är det något fel på kaffet? frågade Sventon. Jag äter aldrig på fastande mage, sade den lilla ilskna väslan. Det gick undan i rask fart. Man hade redan passerat så stora skogar, och när det blev tid för en påtår, skymtade i fjärran någonting som glittrade i sommarsolen. Ett glittrande vatten. ”Detta Mälaren!” sade Kristina, som hade AB i geografi. ”Nu plockar vi i ordning efter oss, så att vi är klara att landa”, sade Sventon och tände en stor cigarr. Jan och Lisbet och Björn och Kristina hjälptes åt att plocka ihop kopparna och de andra sakerna. Det städades så att det blev riktigt snyggt på mattan. ”Här ligger farbror Sventons pistol!” ropade Björn och pekade i temmelburken. ”Där låg den!” Sventon hade lagt sin tjänstepistol i temmelburken föregående kväll och sedan hade han helt bullar i burken utan att tänka sig för. Nåja, det var ju bra att veta var den fanns, men annars räddade man sig bra med den gamla ryttarpistolen också. Nästan bättre. ”Nu ser man Stockholm!” skrek Jan ivrigt och pekade. ”Pass på!” sa det Sventon. ”Gå inte för nära kanten. Sätt den ner.” Jan satte sig. Jan satte sig och fortsatte att peka. Ja, verkligen. Där låg Stockholm med alla sina hus och gator. Staden såg ut som en grå labyrint. Här och var stack kyrktorn upp. Man såg telefontornet och det båda kungstornen. Och nu såg man att det fanns vatten på två sidor om staden. Man såg både Mälaren och Strömmen. Vita båtar ångade ut till skärgården med en svart rökslöja efter sig. Fastän så här uppifrån såg det ut som leksaksbåtar som låg alldeles stilla i vattnet. Och måsar kretsade och kraxade och skrek, massor av vita måsar. Kristina stack handen i temmelburken och nöp en bit av en bulle. Nej, låt bli det där! ropade Sventon. Men det var för sent. Kristina hade redan kastat ut bullbiten till måsarna, som med ens blev alldeles nervösa. De flaxade dubbelt så fort med vingarna och snattrade dubbelt så mycket, Innan Sventon han höjde honom hade också Björn kastat ut ett stycke bulle och nu blev måsarna fullständigt galna. De gallskrek och flaxade som om de hade eld i skärten. De gjorde störtdykningar mot temmelburken och hackade på locket och det skrek rakt i öronen på mattans passagerare. Sventon fruktade att måsarna tänkte följa med in på kontoret. Det skulle förstöra alltsammans. Han höjde den dubbelpipiga gamla ryttarpistolen. Den andra pipan var mycket riktigt laddad. Skottet gick av med en så fruktansvärd knall att måsarna huvudstyppa gav sig på flykten och inte vågade stanna förrän i Vaxholm där de åt middag. Dunderladdaren hade gjort sin sak bra som vanligt. Ska vi landa nu? frågade Lisbeth. Alla var mycket ivriga, utom väslan och Oxen, som såg ut som om de hade tandverk. Det var inte alls särskilt ivriga att landa. Det trivdes inte så bra i Stockholm, vi är framme om ett ögonblick. Får jag be om biljetterna? sade Sventon belåten och drog ett djupt blås på sin cigarr. Vad? Farbror Sventon skojar? sade Kristina. Var ska vi landa? frågade Jan och farbror Sventon pekade på en gata som såg ut som en lång, rak ränna. Det var Drottninggatan. Hoppas bara att fröken Jansson har kommit ihåg att öppna fönstret, tänkte han. Han tog upp sin fältskikare och riktade den mot sina kontorsfönster. Jo, för all del. Båda fönstren stod på vid gavel. Och i båda fönstren stod människor packade och tittade upp mot himlen och spanade och väntade. Där fanns tidningsmän och fotografer och poliser. Alla väntade på privatdetektiv Ture Sventon, som hade fångat väslan Westland och Vesslans medhjälpare. Kapitel 18 En förmiddag på Sventons kontor. Nästa dag var lika vacker som alla andra den sommaren. Hettan dallrade över Drottninggatan och asfalten var fortfarande mjuk som mossa. Maken till Sommar hade ingen varit med om. En sådan dag borde man hellre vara i någon liten trevlig köping, som till exempel Lingonboda. Där kunde man dricka jordgubbssaft i bersån och man kunde spatsera upp på Midsommarberget och leka i en ihålig ek, eller sitta och stoppa strumpor under eken. Och man kunde lugnt gå till Larssons bageri och köpa sockerkaka och bullar till saften för i Lingonboda behövde man inte längre vara rädd för att möta någon främmande man i en vit mössa. Där skulle man vara en så vacker dag. Men det var inte så dumt att vara i Stockholm heller. Om man gick in i det hus vid Drottninggatan som hade en skylt i porten där det stod Ture Sventon, Praktiserande Privatdetektiv, och klev in på kontoret så kunde man se privatdetektiven själv sitta och bläddra i en massa tidningar som låg utbredda på golvet och en gladare privatdetektiv kan man inte tänka sig. Det satt också hans sekreterare, fröken Jansson och fyra unga vänner till detektiven, Kristina och Björn och Jan och Lisbet. Alla bläddrade det i tidningarna och tittade på bilderna. Sventon läste just en artikel på första sidan. Den hade stora präktiga rubriker. Detektivbragd i Lingonboda. Ture Sventon löser Vesslans ”Oxe samtidigt avslöjad”. Och sedan följde en redogörelse för alla de spännande äventyren. Alla människor som läste den artikeln var glada och tacksamma att vässlan och Oxen äntligen var fast. Ingen behövde längre gå omkring och vara orolig för vässlan. ”Ture Sventon tog det utan jämförelse vara den skickligaste privatdetektiven i landet”, stod det i tidningen. Förut var det bara han själv som vetat det. Men nu fick alla andra veta det också. Det satt redan fullt med folk i det andra rummet som väntade på att få träffa honom. En ville att han skulle skugga en misstänkt individ, och en ville att han skulle söka rätt på ett dyrbart pärlhalsband som försvann i fredags. Alla hade mycket farliga uppdrag som det vore tacksamma om den berömda privatdetektiven hade tid att åta sig. Just nu hade han inte tid. Ännu hade han mycket kvar att läsa i tidningarna, och många bilder att titta på och vidare måste han skicka ett vykort till sin vän Omar och hälsa från mattan och ett till faster Hilda i Söderhamn. ”Här är jag!” ropade Björn och pekade på en bild i en av tidningarna. Och mycket riktigt, Björn hade blivit fotograferad och det hade också Kristina och Lisbet och Jan blivit. Alla de unga medhjälparna hade i tur och ordning blivit fotograferade tillsammans med farbror Sventon. Det var mycket trevliga bilder som det skulle bli roligt att visa för tant Sigrid och tant Fredrika när man kom tillbaka till lingomborda. Där såg man den berömda detektiven skaka hand med sina unga medhjälpare och tacka dem. Under bilderna stod ”T. Sventon tackar Björn för att han var en gran”. Farbror Sventon trycker hjärtligt Kristinas hand. ”Tack för hjälpen, Lisbeth”, säger Västlands överman. ”Hej på dig, Jan, och tack ska du ha”, säger T. Sventon. På en annan bild såg man Lisbet hålla temmelburken i handen. Under bilden stod denna burk, i vilken detektiv Sventon förvarade semlor, befanns plötsligt vara tom. En kuslig upptäckt. Och vidare fanns det en bild av Sventon där han stod i sin lilla sjömanskostym och höll ryttarpistolen i handen. Under bilden kunde man läsa. De gamla ryttarpistolerna med pärlemorinläggningar är betydligt underskattade numera, säger Ture Sventon, som anser att 1600-talet var en verklig guldålder för vapentillverkningen. Där fanns också en bild av fröken Jansson, där hon satt vid sitt skrivbord och höll telefonluren för örat. Detektiven Sventons sekreterare, fröken Jansson, tar just emot en viktig rapport, stod det under bilden. För att riktigt bekvämt kunna bläddra i tidningarna och titta på bilderna satte sig Sventon och hans fyra vänner på mattan, som låg utbredd på golvet. Det går nämligen aldrig så bra att titta i en tidning som då man sitter på en matta. Nu skulle man allt ha en temla i alla fall, tänkte Sventon. Han bad fröken Jansson vara snäll och ringa till Rosa efter sex temlor. Fyllda! Rosasemlorna kom snart och det var alldeles utmärkta. Lagom bruna och med mycket grädde som pöste över åt alla håll. Snälla farbror Sventon, kan vi inte få åka på mattan ett tag? bad Lisbet. Jag snälla farbror Sventon, sade Jan. Det var så länge sedan vi åkte på mattan, sade Kristina och slickade en liten gräddklick från tummen. Vi kan väl få åka runt stan, bad Björn. Runt stan, sade Sventon som satt och fingrade på fransen och tänkte på något helt annat. Han hade inte väl sagt runt stan en mattan flög ut genom fönstret. De fem passagerarna svävade ut i det klara solskenet med sin halvveten semla i handen.